Lysande. Det blir perfekt att börja med att tacka för Follow sub. Hej Fabian. Hej allihopa. Det var intressant för jag satt och lyssnade på menymusiken först till Broken Sword och var så här, gud det här är jättejobbigt att lyssna på. Och soundtracket är lite i samma, det är ett väldigt, väldigt diskret soundtrack. Om man skulle jämföra med typ musiken till, hänga upp sig på musiken till, jämföra med Grim Fandango till exempel som har så oerhört starkt soundtrack, så känns det här väldigt ambient i jämförelse. Ja, de har säkert inte samma budget. Revolution var väl en ganska liten studie, speciellt om man jämför med gamla LucasArts. Ja, precis. LucasArts var ju gigantiska, så att vi hoppar över och ser om allting går sönder om jag byter scen. Usch. Inte än så länge i alla fall. Chatten kanske har gått sönder, ingen vet. Nej, jag tror inte det. Den behöver nog bara uppdateras. Hur är läget Fabian? Du är sjuk. Ja, jag vet inte fan. Det här året har inte varit något bra för mig. Jag är fan sjuk hela tiden. Du jobbar väldigt mycket i och för sig. Så att det kan ju vara, sover dåligt och jobbar mycket så brukar man bli ganska mottaglig. Men jag tycker att jag jobbade mer förut. Ja. Okej, jag tänker pausa soundtracket. Ja, nej, jag vet inte heller. Det är vår också. Det är februari och så vidare. Ja, precis. Alltså jag träffar ju typ ingen folk heller. Det är ju det. Sätter jag allt kan med inte topp. ens skylla på det. Nej, det är sant. Ja, men det är kanske just därför. Du kanske träffar för lite folk så att du inte har något med immunförsvar längre. Ja, precis. Kanske. Ja. Det är internationella mlemmedagen. Mlem. Jag vet inte varför Streamlabs-botten liksom lägger små frågetecken inom sina kommandon. Jag borde egentligen kolla upp det där, men det känns som en petitess i sammanhanget. Ja, jag mår bra. Jag var uppe hela natten och skrev på en text för att den skulle hinna komma ut idag. Så att jag är lite kvaddad i huvudet bara. Ja, men ganska bra. Skönt. Vi har ju redan spoilat i titeln vad vi ska spela idag. Vi satt nämligen och funderade, jag och brorsan, typ precis innan vi skulle börja spela, för jag hade inte riktigt bestämt någonting. Jag tror att vi landade i Broken Sword för att vi ville ha något lite mysigt sådär. Något lite lättsamt. Vi gick igenom alla spel i listan faktiskt och tänkte att vi skulle försöka ta ett av dem, men inget av dem kändes riktigt rätt. Nej, alltså vi försöker ju plocka ju saker från listan och ibland bara för att vi kommer på någonting vi verkligen vill spela, men vi försöker också varva lite grann. Varva liksom riktigt gamla spel med riktigt nya spel, olika spelstudior och sådär. Vi kunde inte köra till LucasArts och jag var inte riktigt på humör för att köra någonting helt nytt heller, utan jag ville köra någon gammal mysig klassiker sådär. Så då fick det bli det här. Jag ska spela idag, så Fabians främsta jobb är att vara chattgeneral idag. Random Seb sa dessutom att det här var hans favoritspel, så att det influerade oss lite. Ja, visst var det så, Random Seb? Att du sa att det var Broken Sword 2 och Monkey Island 2, kanske? Jag är lite osäker på om jag minns rätt. Är Broken Sword var kod för sex with Stalin? Ja, jag kan inte skriva det för då blir jag bannad från Twitch, så att vi måste göra det på det här sättet. Brumtschkowski. Ja. Fan, Discworld 2 var det, inte Monkey Island 2. Ja, just det. My bad. Nej, men det var ett tag som vi spelade första Broken Sword. Men jag kom på att vi pratade inte särskilt mycket. Vi brukar ju liksom försöka dra lite historia om spelet och sådär när vi kör speciellt när vi kör de här äldre spelen. Och som vi sa, så Revolution var inte en jättestor spelstudio. Men inte så här superliten heller. Broken Sword 2 sålde väldigt bra. Så att Revolution gjorde ett spel som heter Lure the Temptress först, som släpptes 92, som jag definitivt kommer ihåg, men inte
Alltså så här att vi har haft, jag kommer inte ihåg någonting av spelet, men jag vet att vi hade det. Sen gjorde de ditt favoritspel Beneath the Steel Sky, Fabian, 94. Underbart spel, jag tänker verkligen spela det. Ja, jag vet inte varför. Alltså Beneath the Steel Sky är ju en kultklassiker, jag vet inte varför. Det är ju det, men det är verkligen inte bra. Är det att det inte är bra eller att det inte har åldrats bra? Undrar jag då. Jag vågar inte svara på det 100% säkert. Jag tror att det verkligen bara på riktigt inte är bra. Okej, ja. Ja, vi kanske får spela den någon gång när Fabian är borta. För jag skulle vilja spela, för jag kommer inte ihåg någonting. Det är ett långt spel, så att jag kan få vara borta jättelänge. Du får åka på semester. Nej men, och då, så man kan ju säga att personen som var, vad ska man säga, hjärnan bakom, får man väl säga. Oj, dog din video nu, Fabian? Eller var det mitt internet som dog? Eller vad var det som hände? Jag blev kickad i Discord, det är spännande. Ja, vi ser. Jag sa att vi måste kicka Discord. Nej men Charles Cecil då, som är den som har både skrivit och regisserat det här spelet. Säg till när du är inne igen så kan jag... Jajamän. Ja, den har bara... Varför har den inte uppdaterat att du har din kamera igång då? Ja, nu. Jag kanske bara behövde byta till fönstret och tillbaka. Kan mycket väl vara så, det var för mycket näthat. Ja, precis. Näthatad för dina dåliga speltakes. Nej men han var väldigt intresserad av att göra filmiska spel, så att säga. Vilket jag tycker man märker väldigt mycket på framförallt Broken Sword. De andra kommer jag inte ihåg så jag kan inte uttala mig om dem. Men vad han gjorde... Han var väldigt intresserad av just så här cinematiska och filmteknik och sådana grejer. Och så han tog in en massa folk från tv och film för att skapa första Broken Sword-spelet. Och fortsatte liksom med den stilen för även andra Broken Sword. Hej Wolfie! Ja, jag tycker man ser det på Beneath the Steel Sky också. Han tar väldigt, väldigt starka dramatiska grepp på det och sådär. Ja. Men, och det som var genomslående, eller det som var innovativt med Beneath the Steel Sky, det är ju att NPCerna har sina egna walking patterns. Så vid olika tider på dagen och sånt där så kommer NPC vara på olika ställen och du måste anpassa sig för det, vilket var en ganska novel idé. Sådär. Ja, men det är kul med det där. Som sagt, 90-talet var ju det var liksom en nybyggarera på något sätt. Man visste inte riktigt vad man kunde göra eller borde göra. Och det ledde ju till en del floppar, men en del väldigt bra saker. Och vi har ju pratat tidigare om just när 3D-revolutionen kom, så att säga. Och en sån finns ju även med Broken Sword. Ja. Så att man började ju med att liksom först göra efter man släppte det här så gjorde man ett annat spel som heter Cold Blood, och sen så släppte man The Road to Eldorado från samma studio innan man gav sig på tredje Broken Sword. Det var alltid planerat att vara en trilogi nämligen. Och Broken Sword Angel of Death vill jag säga att det hette. Har du The Sleeping Dragon heter 3. Sleeping Dragon. Angel of Death 4, ja precis. Sleeping Dragon är ett av de absoluta skräckexemplen som för mig i alla fall personligen för när folk började försöka göra 3D-spel och det inte alls funkade i formatet. Precis, och det här var ändå senare, alltså tredje Broken Sword släpptes 2003, så att det var ju flera år efter Grim Fandango till exempel. Men man försökte ju också göra det till mer av ett actionspel. Ja. Det var rätt mycket liksom, man var tvungen att knuffa låd. Det var lite Tomb Raider-varning. Jag vill säga att det var det spelet där du börjar med att du kraschar ett plan och ska klättra upp för en bergvägg. Precis, och man var tvungen att klättra, liksom fysiskt klättra, och det var dåliga kontroller och det var mäckigt, så. Men det var väl också för att man försökte släppa det till både Xbox och PlayStation och sådär. Man försökte liksom anpassa sig till den typen av gamers. Ja, alltså det som han har sagt själv är just att han, när man gick ut och sa att tredje spelet i Broken Sword-serien, som jag var en väldigt älskad serie, skulle vara i 3D, så blev alla skitförbannade och alla fans var så här: nej, gör det inte i 3D. Problemet var att alla publishers krävde
att man skulle göra 3D. Även om han inte hade valt det själv nödvändigtvis. Men han säger också i den här intervjun som jag satt och tittade på att han var också intresserad av just att göra spelet mer filmiskt, mer levande, och att 3D kunde vara ett sätt att göra det på. Så att han var lite sugen på att göra mer saker med 3D. Så Wolfie sa att Simon, jag antar att det är Simon the Sorcerer 3D som var hans skräckspel. Jag har faktiskt varit dålig på att spela Simon the Sorcerer-spelen. Så det kanske vi får göra någon gång. Det skulle vi kunna göra. Och så sen så AT säger, å andra sidan så har vi sett actionsekvenserna, att actionsekvenserna inte är Fabians bästa gren. Så att, ja, det är väl sant. Jag kanske bara inte ska spela actionsekvenser. Ja. Men jag kommer ihåg kameravinklarna i det var riktigt, riktigt hemska. Ja, alltså, det var verkligen så här, du springer i slutscenen någonstans och springer så byter en kameravinkel som du bara håller ner framåt. Yep. För att du vill springa framåt så byter en kameravinkel, bara springer rakt ner för ett stup. Det var mycket sånt, vill jag minnas. Att den liksom byter kameravinkel, men ja, och då hinner du inte fatta vilken knapp du ska byta till. Det var mäckigt, det var inte bra. Någonting som han gjorde i alla fall när han släppte samma år som han släppte Broken Sword 3, vilket jag tycker är en fin liten anekdot om Cecil, är att han släppte ju då samma år så släppte han Beneath the Steel Sky och Lord of the Temptress som freeware, vilket är en fin grej att göra, alldeles för ovanligt. Och han gav också källkoden till dem till Skum-VM-projektet. Så att man skulle kunna fortsätta spela dem via Skum-VM, som ju var ett sätt att liksom emulera och få gamla point and clicks att funka. Och Max frågar, ni blev klara med Grim Fandango? Yes, vi spelade klart Grim Fandango förra månaden. Och så får vi 1000. Förlåt, jag ska bara exportera vodden. Eller vodden ligger nog kanske kvar på Twitch om man vill se sista delen av Monkey Island. Jag ska se till att exportera den till YouTube också, så att den ligger där. Absolut. Och vi får in jättemycket bra exempel på spel som överfördes i jävligt till 3D-åldern. Tyvärr var de jättemånga och jag håller med om alla de exempel vi har sett. Ja, precis. Men det var väl typ det som kanske var intressant att veta om Revolution Software och om Charles Cecil. Broken Sword sålde rätt bra. Man kan säga att det här släpptes ju 1997 och fick inte superbra kritik jämfört med det första spelet som fick väldigt, väldigt bra, mycket hyllningar. Så har det här fått lite mer blandad kritik, men sålde väldigt bra. Så det är ju kanske inte så konstigt när det första var så uppskattat ändå, får man väl säga. Jag vet att jag tycker inte lika bra om det här som första. Första, också för källmaterialet det behandlar. Första handlar ju om då templarorden. Och ja, dels så tror jag att jag bara spontant tycker bättre om det källmaterialet. Men överhuvudtaget så tyckte jag nog att första var ett bättre spel än andra. Även om jag fortfarande tycker väldigt bra om andra också. Men trots att det inte finns vi fick lite blandad kritik, så sålde det ändå, som sagt, det sålde alltså 750 000 kopior i augusti 2000 hade det sålt 750 000 kopior. Majoriteten av dem till fullpris. Så att det sålde ändå rätt bra om man jämför med vissa av de andra äventyrsspelen som vi har spelat. Men det var ju också under slutet på guldåldern för just point and clicks, får man väl säga. Men däremot så när man släppte remasterversionen som vi ska spela idag då, som släpptes 2010, så fick det väldigt, väldigt bra reviews. Aha, det visste jag inte. Vilket är lite intressant. Jag vet inte om det har att göra med att det är nostalgi som färgar det kanske, eller om det har åldrats väl. Man la ju till lite grejer i remasterversionen. När vi spelade ettan, där har man ju lagt till
till en hel storyline och sådana grejer. Ja, hela epilogen är ju bara i remaster. Jag kommer inte ihåg att det är lika mycket i den här dock. Nej, utan den här remasterades därför att Charles Cecil spelade spelet och tyckte att bland annat bakgrunderna var lite för pixliga och det fanns liksom, det var dålig ljudkvalitet och det fanns vissa bitar av dialogen som man inte gillade. Så då så gjorde han en remaster där de också la till då en dagbok, ett hintsystem och en helt interaktiv comic som följer med spelet. Och den släpptes också till ett av de första äventyrsspelen tror jag som faktiskt släpptes till Android också. Ett av de första äventyrsspelen som jag spelade på Android i alla fall. Ja, de jag kommer ihåg i Broken Sword Remaster-spelen och Simon the Sorcerer släpptes också. Som jag också köpte men aldrig egentligen spelade. Inte jag heller. Ja. Vi fick också en fråga om vi inte ska spela Hogwarts Legends. Har det... släpptes typ idag. Okej, för det fick ju jättevarm, alltså så här, reveal-trailern blev ju jättehypad. Jag har verkligen inte följt det sedan dess. Verkar det fortfarande coolt, eller? Det verkar bra. Alltså det har väl lite så här överskuggats av det faktum att J.K. Rowling är en massiv transfob. Så att väldigt stora delar av Harry Potters fanbase avskyr och tycker att man ska bojkotta allting som har med J.K. Rowling att göra. Av rätt goda anledningar. Men däremot så tror jag att det jag har sett om det är väl att, kommer du ihåg de här gamla, jag tror att de släpptes även till någon konsol, men det fanns ju några Harry Potter-spel som var liksom 3D-action-aktiga. Det är som första kommer jag ihåg att vi spelade. Ja, Leviosa, nej. Precis. Det var någonting man skrek hela tiden. Ja, vilken var det? Gud. Man blev helt vansinnig på det i alla fall. Det var den här som var en... Flipendo var det. Hela tiden. Men det är tydligen som någon beskrev det som att det är vad man önskar att det spelet skulle ha varit. Som vanligt så har jag en text om det här. Jag älskar att ni har klippat det där. Precis, som vanligt har jag en text om det. Jag publicerade en text om J.K. Rowlings transfobi idag. Och varför folk är arga på henne typ. Av ganska goda anledningar. Men alltså spelet kan vara bra ändå. J.K. Rowling är redan miljardär. Jag tror inte det gör så mycket från eller till varken om man köper det eller piratar det liksom. Vilka är det som har utvecklat det? Någon som har koll? Jag kan googla det här. Gör det. Det är du som är chatt- och Google-kungen idag eftersom jag ska spela. Men ja, man behöver verkligen inte ha dåligt samvete. Så här, det tråkiga är väl liksom att nej, jag tycker inte man ska ha dåligt samvete om man pratar. Jag tar tillbaka allt. Du kan köpa det på G2A och sen så kan du, så att du får en snodd kopia. Ja, det är sant. Så stöder du både tjuvar och... Ja, det är det bästa. Jag hatar det på samma gång. Spelregissören är själv en gaminggud. Det var mer än vad jag visste. Ja. Ja, det är Avalanche som har gjort det. Aha. Avalanche vet ju faktiskt vad de håller på med. Ja, det känner jag ju till och med igen. Men ja, jag skulle gärna... Jag har försökt undvika diskursen runt det också. Jag kanske råkar hitta det på internet och spela det någon gång. Mest för att det kanske är mysigt att springa runt i en dag. Men jag är inte supertaggad. Ja. Ja, verkligen. Skönt att slippa mycket av pratet runt det. Jag var ju tyvärr tvungen att skriva om J.K. Rowling igen. Jag tror att det är typ 3:e eller 4:e gången jag gör det. Men det är bara för att ingen i svensk media orkar faktiskt ta reda på vad fan det handlar om. Alla är så här, jaha, ja, hon har väl sagt typ att biologiskt kön existerar. Det får hon inte göra det utan att bli cancellad. Man bara, nej, det var inte riktigt det hon har sagt. Det är lite värre än så, va? Så att någon måste ta den kulan också. Tydligen. Jag hoppas att jag aldrig någonsin mer behöver skriva om J.K. Rowling. Dock. Sist jag hörde någonting om Rowling var när hon Ad Hoc gjorde om alla sina karaktärer till homosexuella. Det finns en jätterolig meme. Gud, jag hittade en så jävla rolig meme. Det finns så många. För det första så var det ju en meme att hon
att hon liksom gick ut i efterhand och bara Dumbledore var homosexuell, och sen så visade det liksom, vägrade att någonsin visa det i de faktiska böckerna eller i Fast är inte det lite smått implied i böckerna? Nej, det skulle jag inte säga. Mer än att han är typ en gammal ungkarl. Jag tror inte det. Det finns ju dessutom, det var ju flera stycken som kritiserade att hon aldrig liksom visade i böckerna att han faktiskt var bög och sa att du försöker bara plocka, det här är pinkwashing för att plocka poäng. Och då försvarade folk henne med att säga, ja men nu ska hon ju släppa, vad den heter, Incredible Beasts and Where to Find Them eller whatever, som ju är fokuserad på, som ju är fokuserad så himla mycket på alltså just Dumbledores uppväxt typ. Och då tänkte man att ja, men här har hon ju en chans nu att visa att det inte bara är pinkwashing. Vilket hon inte gjorde. Så att jag tror att det där är bara trams. Sen så hon sa det efter böckerna var färdiga. Ja, precis. Och det var därför folk sa att ja, men nu när man gör den här nya filmen då som är i senaste filmen, ja, då kanske de ändrade sig efter kritiken. Det är ju bra. För de gjorde första filmen och visade ingenting av det. Och då kanske folk blev lite knäppa. Men ja, alltså ett bra spel är ett bra spel. Får man, och det är ju samma sak med böckerna. Det finns så oerhört många som har fått liksom glädje av böckerna. Jag vet, när jag växte upp så var det folk som aldrig läste böcker som började läsa på grund av Harry Potter. Och liksom, det där ska man ju verkligen inte ta ifrån folk. Bara för att J.K. Rowling är en jävla idiot. Den andra roliga, i alla fall mimen, var ju just det där att hon gick i och liksom retconnade alla för att vara mer progressiva. Och då var det någon Twitter-exchange som var så himla rolig. Där, jag ska se om jag kan hitta den. Jag har skrattat så jävla mycket åt den. Det är en av mina absoluta favoritmemes. Det var någon som skrev en Twitter-tråd. För då är det någon som har retweetat och J.K. Rowling reveals Remus Lupins werewolf condition metaphor for HIV. Vilket också, jo, för det var också, hon höll på med så jättemycket sånt här under en period. Och så är det någon som retweetar den och skriver J.K. Rowling reveals throw starts at a board. Hermione's cat was a Black Lives Matter protester. J.K. Rowling crying desperately. The sorting hat was trans. Jätteroligt. Men ja. Det finns en annan rolig meme om J.K. Rowling som är det att hon är så dålig på att döpa sina karaktärer, speciellt karaktärer som är olika minoritetsgrupper. Och det är därför den enda asiatiska personen på Hogwarts heter Cho Chang, bland annat. Men det finns även en karaktär, en svart karaktär som heter Kingsley Shacklebolt. Vilket också är så här, Joanne, för fan. Så det finns också en hel meme som bara är så här J.K. Rowling trying to resist naming her Irish character potato famine car bomb. Hon säger också i någon tweet när någon frågar om det finns judiska wizards, så säger hon att ja, det finns en judisk wizard. Han heter Anthony Goldstein. Det är jätteroligt. Men ja, det var ett sidospår. Jag har suttit med J.K. Rowling och skrivit seriösa saker, så jag behövde mima henne lite. Men vad Max Jontka, trollkarlar visst toaletter, right? Inte i hemlighetens kammare ingång är väl på tjejtoaletten, är det inte? Ja, men J.K. Rowling, hon fick någon så här, när hon typ hittade Twitter så hade hon någon period där hon bara liksom satt och retconnade sina egna berättelser i realtid. Eller om det var på någon hemsida. För så fort någon frågade henne någonting så hittade hon bara på ny lore för hon tyckte att det var roligt. Och det var då hon också höll på och typ, varulvsgrejen handlar egentligen om HIV och sånt där. Så hittade hon bara på en massa fluff liksom. Och ibland så funkar det inte riktigt med det hon hade skrivit förut. Förmodligen för att vilken bra idé i stunden eller någonting. Men jag vill säga, det var ju bättre än hon höll på med det än när hon typ upptäckte att transpersoner existerar och gjorde det till hela sin personlighet på Twitter under sidan.
Så man kan ändå sakna de tiderna lite grann. Vi visste inte vad vi hade. När hon bara satt och var så här accidentally racist. På ganska underhållande sätt. Böcker till skillnad från tweets redaktörer. Ja, precis. Ibland så önskar jag att fler hade en redaktör för sitt Twitterflöde i och för sig. Typ Lars Bäckman skulle verkligen behöva en sån. Ja hörni, nu har vi snackat skit. Ska vi... jag ska höja upp musiken igen. Jag höll på att bli vansinnig av den här menymusiken nämligen. Den bara loopar. Jag ska bara se. Jag ska bara se att volymen funkar bra. Vi kör. Jag hoppas att volymen är okej när ni får se till annars. This must be the place. Professor Ubier's house. Looks pretty creepy. I'd been away from Paris and hadn't seen Nico for nearly 6 months. I wanted to celebrate our reunion, but she had other plans. An appointment with an archaeologist. Something to do with a Mayan stone she came across while researching a story. The guy who answered the door didn't look much like an archaeologist to me. I had a bad feeling about this. Både eld och spindlar känns lite som overkill, bokstavligt talat. Framförallt så kunde de ju bara dödat honom. Ja, precis. Det känns lite... Men ja, väldigt dramatiskt och bra cinematics. Är George Stobart cancellad? Alltså, vi har ju pratat lite grann om hur... Att... Det har inte åldrats så här, sexismen i de gamla 90-talsspelen har inte alltid åldrats. Only 3 things I didn't like about spiders. The way they looked, the way they moved, and the fact that they lived on the same planet as me. This spider was big, mean, and hairy, and definitely not a native of Europe. Ja, jag kan sänka spelljudet lite grann. Jag tyckte också att spelljudet var lite högt. Dra ner alltihopa lite grann. Sådär någonting kanske. Testa. Ja, alltså det är som med allting annat från 90-talet. Så när man ser det med 2020-talets glasögon så är det så här, oj. Men det är relativt harmlöst. Jag skulle säga att jag har sett värre. Just det. Spanner, okej.
The more I looked at that spider, the less I liked it. Jag tycker att det här är ett ganska smart val för övrigt att, för man ser ju liksom att, så här, jag vet inte hur remasterat det här är, men det ser fortfarande lite pixligt ut. Men att lägga till mer högupplösta närbilder av ansikten är ett smart val. De gjorde ju samma ettan. Ja, visst är musiken hög. Jag sänkte ner den jävligt mycket nu. Men ja, säg till då hur den ser ut. I thought that I ought to free myself before examining the furniture. Okej då. Kan vi sparka på spindeln? Är vi mördade då? Vi fick läskig musik, det är nästan dödade. Jävligt stor Jag spindel. tror inte att du har några felstött. Nej. Jag tror att den här är ny också i remaster. Ja, jag sa det, diaryn är ny. So, 6 months later, here I am back in Paris. Got a meeting lined up with Nico. She wants me to go meet some archaeologist with her, a guy called Professor Ubie. I don't know what it's all about, something to do with carvings of a Mayan stone. Truth is, it'll be great to see Nico again, whatever the reason. Det här fick vi precis höra, så att kanske mer så här för om man lägger ner en stund och försöker komma ihåg vad man höll på med. Men vi kan ju kolla den lite då och då och se om det dyker upp något kul. Okej. Om man trycker på här. Titta. Här har vi nya hintsystemet då. I'm tied to a chair being menaced by a monstrous spider. How do I escape? It looked like Nico's handbag, but I couldn't reach it from here. Är du inte på en stol med hjul? Ja, men det är ju en läskig spindel. I glanced over the books, vaguely hoping to find a copy of How to Deal with Poisonous Spiders While Tied to a Chair. No such luck. But I noticed one corner of the bookcase was supported by a loose block of wood. Krossa den. Vanligt kommer jag ihåg. Maybe I'd been a little heavy-handed, but it was a question of survival. Ja, men det här är Of course, precis i I början, was så du still kanske tied inte to a kommer chair ihåg in a senare i burning spelet. house with no means of escape. Men det är bra, för då har jag det som hintsystem. Och då kan jag ha sönder repet med det här. Jag har ett vagt minne av det här Our hero was free. Now, från to deal with that fire. telefonappen, så det är ju 10 år sedan i alla fall. The rope was shredded and no possible use to me. Det är fint animerat, och det var ju också en grej just att man ville animera det, alltså man ritade alla scener som teckningar och sen så animerade man det som att det var en tecknad film. I had no time to sit around. Just för att man ville att The det skulle projecting vara... bracket had served its purpose. There was nothing else I could do with it. Fine. In the drawer was a small decorated pot. Det är en av anledningarna till att man ska bara dejta folk med bokhyllor hemma. Mhm. The pot contained a key. Aha, It looked like a house key. nice. Ska titta på I spindeln. wasn't touching that spider goo. Yellow pus was seeping Ew. from below the bookcase. That spider was very squashed. Inside, I found a bottle of tequila. Nice. Let's get drunk. Normally, I didn't drink strong spirits, but today was far from normal. Ew. Disgusting. Var en mask i den. Not only did the tequila burn like hell, I just managed to stop myself from swallowing the worm. There was something short, fleshy, and gross on the carpet. Plocka upp det. Som man gör. It was the worm from the bottle of tequila. Man måste, som flickan sa. Man måste ha antika bokhyllor så att The man kan bookcase mörda had folk. fallen on its front, making it impossible to reach the books inside. Det är skitfrustrerande att jag bara har regnljud i vänstra örat, måste jag säga. Ja, jag håller med faktiskt. Jättejobbigt. Det är eldljud. Ja, eldljud, förlåt. Såklart, jag hade glömt bort Men eld. det Jag var är så ju fokuserad för att på den spel. är från vänster. Så det Ja, är ju, jo, i och för sig. det finns en tanke mellan det, även om det inte är en bra tanke. Gör det, vi får se om Vilket- den... Nice couple. Nåja. Jag vill titta på den The igen. photograph wasn't any use to me. Nej, fick jag inte titta längre än så jag sa. Ubie and his wife, I guess. Vilken frisyr.
It was that itsy-bitsy tequila worm. Varför har man, I really must remember to take it out of my pants before I send them to the laundry. som flickan sa, höll jag på att säga. Jag gillar att han har ett litet ansikte, det där var gulligt. Som arga ögon. Ja, det ser tuff ut. Kanske borde, nej, släcka elden, vad pratar du om? Ja, inte mitt hus. du låter inte som en äventyrsspelare alls. That dart was sharper than a mosquito's business end. But this didn't deter me from getting it anyway. Faktiskt ser ut som clownen från ettan. Eld och spindlar. It was a stylish little canvas number containing a lipstick, a handwritten note, and a pair of nylon panties with a large love heart emblazoned across the front. It occurred to me that Nico's tastes must have really changed while I was away. Well, they could be useful. Man vet aldrig när man kan behöva ett par nylontrosor med ett hjärta på. It was a pair of red, lace-trimmed panties decorated with a large black satin heart. Kan vi ta på oss dem? Nej. Exotic panties. I'd already ransacked Nico's handbag, and besides which, the color didn't suit me. Jag plockade upp med det, var någon lapp Om du inte också. har provat. Nej men precis. I guess I had no business reading the note, Men but du I figured it kidnappade. might give me a clue to what Nico was involved in. It was from Andre Labino, the history student Nico had known at college. The letter was sentimental mush, and revealed that the exotic Just det, Labino, lingerie, vår as he called it, rival. was a gift from him. It gave his telephone number. Labino figured himself as a rival for Nico's affections, but I couldn't believe that that creep was in the running. It was Nico's lipstick. It wasn't my color. And it reminded me of clowns. Men det är klart, om man går runt och bär på ett par trosor så måste man ju använda dem på allt. I wasn't going to get through Ja. those sturdy bars. Det brinner lite här, ja. Kanske borde göra någonting åt det. There Ja, was no pressure in the siphon. I guess it was out of gas. okej, så vi måste hitta mer gas så vi kan spruta vatten på elden. Oh, äntligen så kom det eld i båda The öronen. cabinet was locked. Kan det vara vår nyckel kanske? Kan det? Kan det ha sån tur? The key was way too large to fit into that tiny keyhole. Titta på det. I racked my brains to think of a way to improvise a fire extinguisher. If only I'd stopped for a coffee at the airport. Kissa på den. Släck dem med trosorna. Min nylon kommer ju smälta. Ja, smält trosorna. Nej, okej. Det där var låst. The cabinet was locked. Ja, han ser väldigt ledsen ut. It was the poisoned dart which had stunned Nico. I'd never known anything keep her quiet so effectively. Haha. I Tjejer wasn't som going bara to touch the pratar. box after that spider had been inside it. Nej, It was the box that spider had crawled from. I wasn't going to touch the... varför låter du mig titta på den när jag blir rasande? Okej. Kan vi hälla tequilan på elden så det blir lite mer sprutt igen? Var det Indiana I Jones där drunk vi enough of tog ut that. en bok från en ramlad bokhylla genom att slå sönder baksidan på den? Ja, det var Jag kommer det. bara ihåg att det var en grej i något av spelen jag spelade. Ja, det var Indiana Jones. Det var mot slutet av spelet, när jag minns rätt. När vi var där i museet och typ klättrade upp genom taket eller någonting. Precis, vi måste befria oss från bojorna som stringtrosor innebär. Jaha, okej. Och den här var... Ja, precis. Vi kan väl elda upp. Kan väl elda There upp was no dörren. pressure Vi in ville the gå siphon. ut. I guess it was out of gas. Och den är låst. Gå hit bort. The door Det blocked känns som my att- only means of escape. Det känns som att vi borde kunna bara gå över den här elden om jag ska vara helt ärlig. Det är inte jättemycket eld. Ser den att den är låst? The house key didn't fit into the keyhole.
The door blocked my only means of escape. Okej. The fire had taken hold and ignited part of the polished wooden floorboards. Right. Den funkar inte. Gäller den här för fönstren? Ja, I wasn't going to get through those sturdy bars. I wasn't going to get through those sturdy bars. Vi flyr genom att hänga oss i takkronan. Bara ge upp. Goodbye cruel world. Jag vägrar pussla på era villkor. Okej. There was nothing else. Nej, jag känner att vi har... Jag känner att jag förtjänstfullt har utforskat den här delen nu. Kanske. Jag ska bara börja kolla här borta. The rope was shredded and I had no time. The projecting bracket had served. Okej. Så vad ska vi göra då? The red and yellow pot had black decorative markings shaped like hands. Ja, Weird mutant hands, that is. Det är tur att den sprider sig långsamt för att Hade den brunnit snabbare så hade vi kunnat få ett hål i golvet som kan hoppa ner. Ja, eller i dörren. Eftersom den I antar wasn't jag då. touching that spider goo. Så jävla... Vad är din äventyrslusta, George? The bookcase was too heavy to lift. Besides, I had more important things to do than... Vi skulle kunna prova nyckeln på fönstren kanske? Nej, jag tror inte att det finns något keyhole dock. Så att... Men ska vi göra någonting? Vad skulle man kunna... Skulle man kunna göra någonting med den här? Frågan är vad? Punktera den? Nej. Det här var ju låst, ja. Kan vi ta oss in där då? Kan vi dyrka det med den här pilen? Oj! As I released the lock, something blew the doors open. Man kan inte dyrka ett lås med en bedövningspil. Jag tycker det här känns... I couldn't pick it up. Han sa att den var jättefin spets på den, men... Ja. The panties I'd found in Nico's bag were just what I needed to wrap around the hot cylinder. Jag håller med, det är lite långsamt. Det är lite Adventure Game Logic The dock. cabinet was already open. Jo tack, jag vet. Jag tänkte att det kanske var en bra. Okej, då så. Nu jävlar. The cylinder gave out a faint hiss as the valve opened. Nu det visar sig vara en gräddsyfon. Ja. Now I had one primed up and ready to use extinguisher. Psh, nej! Nej! Vad gör du, George? Jävla sopa. Så. Psh. With a well-aimed squirt of his soda fountain, our unshakable hero saved the day. Jag gillar Now it den was dramatiska time to start musiken i looking for bakgrunden. I wasn't going to burn myself on that red-hot doorknob, and it wasn't the time for subtlety. Aha. Tada! Nej, det kändes som en liten mängd vatten. Jag vet Men inte. det känns också som att hon skulle kunna skruvat av toppen på det där snarare än... Ja, för det känns möjligen som att det skulle ha en bättre effekt om du kunde ha en stor mängd vatten liksom. Här då, news cutting. I'd found a piece of newspaper folded in two. It referred to a forthcoming eclipse of the sun. Unfortunately, it wouldn't be visible from Europe. The best place to view the eclipse would be Mexico. Much as I disliked him, Labano might be my only hope of finding Nico. Hi, Andre? Who is this? It's George Stobart, Nico's boyfriend. Don't you mean ex-boyfriend? Look,
I didn't call you just to pick a fight. I need to talk to you about Nico. Can't you accept she's just not interested in you? Listen, Andre, we need to talk. Nico's life depends on it. Okay. You remember the café at Montfaucon? Sure. Det där som sprängdes sist vi var där. You better show you Nej, Montfaucon var det där polisen satt, var det inte? Vad är det? Var inte Montfaucon kyrkan? Jag trodde det var kaféet bredvid kyrkan. Ja, precis. Där Ja, polisen det var ju det som sprängdes. gjorde det. Eller ja, det var kanske tvärs över gatan, men... Ja, visst är det fint? Mitt streamerglas. Jag vet inte om ni ser där nu, för jag kan inte kolla med min egen kamera för att spela i väggen. Vi provar den här dörren, tänker jag. Kan man springa i det här spelet eller kan man bara gå? Kan du googla det för mig? Ja, kolla. It was locked. Högerklicka funkar inte, dubbelklicka. Jag gissar att man bara kan gå. Exakt, Andreas. Okej, ja, men vi drar väl då, antar jag. The door was locked. I didn't fancy my chances of kicking this door down. Åh, gosh. I unlocked the door. Duktig du I är, wasn't George. looking forward to meeting Labano again, but he was my only link with Nico. Ja, precis, du har rätt. Det är ett annat café. There was no sign of Labano when I got to the cafe. I decided to order a coffee and wait for him. Det är väl samma polis, eller? Eller är det där bara någon Ja, random det är det gubbe? Nej, men det är liksom. Han verkar ha gått i pension dock. Så enda jag hittar på dig är väldigt toxic Pardon me, but don't I know you? reviews. Så jag tror inte. You were here the day I Toxic. found the catacombs. I was. Ah, yes, I remember you. Yeah. Are you still in the police force? No, not anymore. I'm a man of leisure. And what brings you back to Paris? Ska vi säga Nico eller Lobino? Lobinar. I'm waiting for an acquaintance. Bon. And you have found another. Will you share a bottle of wine with me? Hey, listen, I'd love to, but I need to keep a clear head. So my company isn't good enough for you. Why did you leave the police? I was forced to retire. The golden handshake. Only in my case it was more copper than gold. How come? I was made a scapegoat to cover up the department's inefficiencies. Åh gud, Georges röst är bara på vänstra örat. Och den andra är på båda. När vi har pratat klart på den här grabben så får vi kolla om det går att ställa in mono-audio eller något. Ja. Have you Nej, ever precis. heard of Stressa a inte i Professor onödan, liksom. Vidya? No, monsieur. I don't recall the name. Well, apparently he's an expert on Mayan art and history. A little out of my field of experience, monsieur. If he'd been a serial killer or a sodomite, I Oj. might have been able to help. Ja, det tror jag säkert. Du försökte precis ragga upp mig på den här med en flaska vin. Så du är säkert expert på sodomiter, min goda herre. I couldn't snatch the man's flask while he was looking. Titta bort då. Tänker han titta bort, tror du? Eller måste vi... The man was still looking. Okej, ja, vi kanske måste distrahera honom. What's that you're drinking? It's wine, though. Okej, tack. Titta på What min do you make of this bedövningspil. dart? I remember a case where the victim was killed with just such a device. The poison acted in seconds, causing his body to swell up like an inflatable life raft. What do you make of this news cutting? Orphanage supplied fast food chain? No, it's the article above that. Oh! Total eclipse of the sun. Well, that's very dull in comparison. I don't know anything about eclipses. Jag gillar att bara gå runt och visa random saker för random människor. Det är väldigt roligt när man får göra det. Ja. Titta på den här noten som jag har. Tror du att min flickvän är otrogen mot mig?
tell me what you make of this note. From my years of experience, I gained a pretty good insight into handwriting. I'd say that note was written by a compulsive, obsessive type with an Oedipus complex. Typiskt Lobino. Hey, you got just about everything apart from the ponytail. Jag tycker om den här trisslotten jag hittade där. Varför tittar han inte bort när han blir serverad så här? The man Han kanske was still spanar looking. in servitrisens rumpa när han går. Ja, just det. Drick då. Okej. The man was still Han looking. är ju inte, han dricker. Ja, okej. Ja, vi skulle se om vi kunde ställa in... Nej. Ja. Oj, har vi en hotspot-funktion? Ja, den visar ju ganska tydligt. Ja, fast Så, bara när du ser dem. jag hovrar. Ja, men när du är ens lite nära. Ja, jag var i och för sig. Det krävs ju inte jättemycket pixelantning. Nej. It was too hot to sit inside the cafe. Besides, I might miss Lobino. I had no desire to go down into the sewers. It was a pair of red... Kan vi lägga... Jag är lite Ja. giftig ans. I don't think so. Äsch då. The man was still looking. Nej. The man was still looking. Ja, det är väldigt verklighetstroget att jag håller med. Ska vi lägga en mask i den kanske? I wasn't convinced that was the right thing to do. The man was still looking. Fan. Kan du prata med kyparen när han går förbi? Ja, jag ska testa nästa gång han dyker upp. Ja, han spetsar sitt vin också. Vilken jävel. It was a small silver flask from which the man was topping up his glass. The man was still looking. Känner man borde kunna ta den när han dricker, men det kan man inte. Man får vara väldigt snabb i så fall. Kan man kanske fråga honom om flaskan nu när man har tittat på I had nothing else. Kom ut då. Så jag kan prata med dig. Jag tror inte vi har liksom... Om vi inte vill gå härifrån så måste vi hitta någonting att göra här. I had nothing else. Ta gubben i skrevet. Jag vet inte, han försökte bjuda på en flaska vin och sa att han var expert på sodomiti. Jag är inte övertygad om att han är homofob. Jag är lite... Oh, garçon. He ignored me. I'm sure it was deliberate. En jobbig amerikan, då blir det så. He was too... Kan du prata med honom om kyparen? I had nothing else. Nej. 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 Det är... Hej. I had no place to go except back to Ubier's house. Besides, I didn't want to miss Lobino. So I decided to sit tight and wait. Har du sett min mask, polisen? He wouldn't have wanted that. Nej. Jag vet inte om jag vet inte om han är förvånad, han är nog mer kränkt kanske. The man was still looking. Kan vi få honom att inte titta på något sätt då? Han är ju alltså mycket av skämten i de här spelen är ju just att George är en helt odräglig amerikansk turist liksom. Han till och med spelar väl på det vid några tillfällen, så där spelar dum typ. Vi provar igen. Hey, you. What? I'd like a cup of coffee if you don't mind. When I finish serving this gentleman. Men du gör ju inget annat. Hur jävla mycket ska du servera honom? The man...
I had nothing else. Kaffe. Äntligen. Un café. Thanks. What does that guy keep pouring out of his flask? Absinthe. Absinthe? I thought that was highly dangerous and outlawed in France. It is. Don't look at me, I didn't sell Absint it i to him. vin. Ja, det känns som en konstig mix. Ja, det är ganska rikligt med absint också. Ja. Do you know that man over there? I should think so. He's a regular customer. Have you heard of Professor Oubier? Oui. He married that actress, the little dachshund. They used to come here. The nutty professor and the movie star. If Oubier's wife was a movie star, how come I never heard of her? She was big in France. The world doesn't stop at Hollywood. Her stage name was Carol Climax. She died. Carol in suspicious Climax. circumstances. Nej, det är inte så mycket malört i absinten som How man did köper nu, va? Oubier's wife die? I heard he shot her. And got away with it? He had a good lawyer and a watertight Oj. alibi. Drama. Why would an eminent public figure like Oubier risk everything for murder? He wouldn't be the first, would he? Besides, people like him always get off. Vill du se min giftpil? Look at this. A poison dart. Ah oui, sure. Oh ja, ja It's the det real thing. förstår ni. Knocked my girlfriend out cold in a matter of seconds. Romantic. Sounds like a real close relationship. you're having. Phrasing, George, phrasing. Vi köpte, när vi kryssade en gång, så vi var på så här kryssning till Tallinn, så köpte vi så här, tror att det var 80-procentig vodka i plastflaska liksom, i taxfree. Det är livsfarligt med så hög alkoholprocent. Du tar liksom en fingerborg av det och blir snorpackad typ. Det är inte gott, det är mer intressant. Jag är glad att vi toppar av på facken. Ja, Oui, I know him. What of it? Well, I'm supposed to meet him here. Did I miss him? No, I have not seen him today. That's all. Thank you. ja. När man talar om trollen och så där. Well, this is a surprise, Georgie. Vilka jävla stora fötter han har. Vet du vad det I betyder? wouldn't normally call you, Stora skor. but Nico's in trouble, Andre. Deep trouble. Eller att You han är have to help me find her. What? What have you dragged her into this time? It was you that recommended Professor Oubier as an expert on Mayan art. Now his butler has kidnapped her, and he tried to kill me. Every time she gets involved with you, there is trouble. Walking out on her was the best thing you could do. My father was dying, damn it. I had no choice. Well, she soon recovered once she went back to her old friends. Läste? Drop it, Andre. Right now, Nico's in danger, and we have to work together. So, how can I help? Nico needed to speak to Oubier about a stone. Oh, you mean this stone? Det är en iPhone. So that's what all the trouble's about. Precisely. Nicole told me to guard it with my life. Well, it's worth more than that, surely. Oh, very funny. What's funny is that your life really is on the line. What are you talking about? The stone is a Mayan artifact, dummy, and the guy who kidnapped Nico is from Central America. It was the stone they were after. Oh my god, you mean I could be in danger too? Tittar ni, vi läste väl lite om deras story. Jag kommer inte ihåg vad hans pappa var. Han är ju någon sorts trust fund kid eller någonting. Eller hur var det? Ja. Han är jurist, eller vad fan var han? Det finns på wikin. Han är ju jurist, for sure. Mm. Men jag kommer ihåg att vi kollade upp deras... Det finns på wikin vem hans pappa var. Eller något sånt där. Det var Nikos pappa i och för sig som var en ganska stor del av första spelet. Vi frågar om masken först, det tycker jag känns viktigast. Han arbetar som en bilsponsor. What do you think this is, Andre? I don't Patent lawyer know. by I'll profession. give you a clue. It's got more backbone than you. You think you're amusing, don't you?
What can you tell me about this pot? South or Central American, I'd say. I have a friend who'd be able to tell you more. Kan vi få vännen som är expert He owns på a gallery on the left det bank. som vi ska titta The på? Glees Gallery. Vi fick inte fråga om trosorna, jag är lite kränkt. Welcome to the Alltså, vi gjorde- internet, your vi kanske får gateway leta fram to dem sen. adventure. Does Ubier employ a guy from Central America? Maybe. I don't know. You never been to his house? I thought you guys were pals. Fellow academics, Georgie. It's not quite the same thing. Why Georgie? didn't Nico take the stone to Ubier? I don't know. Perhaps she suspected something like this would happen. If she's been hurt, Andre, I'll break every bone in your body. No, that's typical of you. Do you think I don't care what happens to Nicole? It occurred to me that slugs don't have bones to break, but I kept that thought to myself. Det här var ju, alltså jag tror inte att det är en fråga om directional audio, för att vissa av hans lines är bara i vänstra örat. Den här senaste till exempel är inte det, så att jag tror att det är de gamla, de har väl gjort som de gjorde med första spelet om jag minns rätt, att de spelar ju inte in alla voice lines igen, utan det är bara de skriver om som de spelar in igen. Och det kan vara de gamla voice linesen som bara är i ett öra. För här var några av grejerna, jag vet inte. Det är konstigt, det är inkonsekvent. He's more of a professional acquaintance than a friend. I see. So you don't really know him at all? No, I don't. Jag vet inte om det är så. Det skulle också kunna vara så att det är gjort efter att det ska vara någon sorts directional audio. Och sen, eftersom det här var en tanke, så blir den... Men jag vet att i första så märkte vi att vissa soundlines var... Där är ju hela epilogen inspelad. Men jag tror att vi också märkte att det var högre ljudkvalitet på vissa ljudklipp än på andra. What do you suppose the carving on the stone means? I don't know. I haven't shown it to anyone. Why don't you just give it to me? I don't want your death on my conscience, George. Har du ljudet direkt från spelet eller från String går och mixar ner den? Jag har det direkt från spelet. Nej, boom headshot. Where did Nico get the stone? I'm not sure I should tell you. Oh, you should. It was something to do with smuggling. See you later. Goodbye, Georgie. Meanwhile, several hundred I've had enough kilometers of your away. games, Kala. Tell me what you've done with my stone. I thought your business was simply smuggling cocaine, Karzak. Why are you so interested in that stone? Either you tell me what I want to know, or Pablo here will make you talk. Okay. Well, I figured someone at the university would be able to help. So I had a word with one of my girlfriends, and she told me her boyfriend was a lecturer. I sent the stone to the Department of Ethnology. You know, I figured it was South American, so... You're not buying this, are you? That's enough. I don't have time to listen to your mindless prattle. We'll leave you to think it over. Come the morning, you'll be ready to talk. The man was still looking. Check, Kan du prata please. med honom nu? Tänk Han nästa. tjuvlyssnade ju uppenbarligen på hela samtalet. Så. You need anything else? There was nothing I wanted to say to him. Do you miss being a gendarme? Yes, of course I do. When I wore that uniform, I commanded respect. Not anymore. Bra, håll för ögonen. I grabbed the flask and was struck by a powerful smell of absinthe, a highly potent and illegal alcoholic drink. He'll never suspect us. Excuse me. What? Ever heard of Carol Climax, the movie star? Yes, but I don't care for the kind of movie she's made. It's smut like that which has caused the moral decline of the Western world. Is it true that Carol Climax was murdered by her husband? First I heard of it. I thought she just retired.
I'm trying to find my girlfriend. She's been kidnapped. Kidnapped? Yeah, it was our first day back together after many months. That's too bad. My God, that's depressing. Excuse me. Leave me alone. Righto. I had no Ja, men vi desire springer to iväg utan att betala. Now Ja. I had another lead. I could either go back to Ubier's house or visit the Glee's gallery. Varför skulle du vilja gå tillbaka dit? Nej, vi går till galleriet. The Glee's gallery had style and class, but very few customers. Mhm. Oj, fått massa. Ubier's house was creepy as hell. Da-da-da. Hi, girls. What's the joke? あなたはキレてですね。 Okay, fine. The pots were protected by a glass case. Han kommer väl tillbaka sen. Ja. Are you Mr. Glees, the owner? Good God, no. Ja. Then I guess that must be him over there, right? Your powers of deductive reasoning astound me. Ja, eller hur? Det är green screen. Man kottar av toppen på huvudet på honom. Spriten är bara... Vilken va? Vadå? Jag fattar inte. Ja, men huvudet på honom. När han stod och lutade fram och tillbaka så kuttade den av toppen på huvudet på. Ja, men den borde ju inte påverkas av green screen. Jag är bara green screen på kameran, inte på window. Nej, okej. I så fall menade han säkert. Det är lite pixligt. Din ja, precis. Är inte belyst nog. Exakt. Jag kan vinkla den här lite grann så kanske det blir bättre. Jag skulle behöva en bättre, starkare lampa. Däremot så kan jag ju faktiskt sådär, jag kan flytta min kamera lite. Så. Det är kul för spriten på... Du ser höjden på karaktären du står och pratar med. Ja, På. Verkligen. Would you give me your opinion on this pot, sir? Yes. Very rapouche. Rapouche? Hideous. Vilken kränkning. What the hell do you think you're doing? Alltså jag brukar försöka, jag stör mig också jättemycket när det blir sådär raster på, men eftersom jag inte har OBS uppe, jag bara chattar lite grann i hörnet. Certainly it was not only worthless, it was ugly and offensive. To you, maybe. Believe me, I was doing you a favor. What's that you're drinking? I'm not sure, but I have a suspicion it might be urine. Glees can't expect a favorable criticism of his gallery when he serves this muck. That pot you smashed belonged to Professor Ubier. Did it really? I thought the man had more taste. I wasn't going to waste any more breath talking to that pompous blimp. Maybe I could turn the situation to my advantage, and at the same time, Ska vi droga honom med get my absint? revenge. Ja. Nu hämnas vi. I splashed a little absinthe into the glass and hoped he wouldn't notice the change of color. Did you put something in my drink? Yeah, I did. Well, what do you think? Well, it's certainly an improvement over Glees's wine. In fact, I could grow to like it. The pot had smashed into too many pieces to retrieve. I'd had enough of talking to that slob. Ska vi hälla i mer?
I didn't think he'd be interested. Inte glaset. Ja, Allow me. det var en oskyldigare tid tydligen. I det här äventyrsspelet. Jag gillar också tavlan när... Jag ska inte... Rätt åt dig, Tent. Jag gillar tavlan här i bakgrunden för den ser ut som sådana som man gjorde i Paint liksom. Med 100% det de har gjort också. Ja. Med cirkelverktyget. Jag har gjort exakt den där också. Jag tror att alla som har typ suttit och lekt med Paint har gjort exakt den här. Den i mitten är ju typ likadan. Rectangles in a desolate landscape. Highly cubist. Verkligen low effort. Spheres in a barren waste. Oh, very profound. I could see a pattern emerging in this artist's work. Den till höger ser ut som en... The wasteland. Inte gjord i Too Paint. minimalistic for too much money. Were those pots very valuable? The pots are insured, but not the shelving. You've no idea how much that cost me. I hope to God UBA has plenty more of these pots at the docks. If not, I'm ruined. I wasn't going to waste my breath. Go away. Jag vet inte riktigt varför vi ville droga honom mer än att vi ville hämnas, men det räcker. Nej, det är bra nog. Jag gissar att vi kan smyga in här nu. Det kunde vi väl säkert inte förut. It was a machine for reading credit cards. Han stod ju i vägen lite kreditkort och bli rika. Ja, jag förstår. It was a sturdy packing case. Får inte ens ha lite roligt med kreditkortsmaskinen i det här jävla landet. There was nothing in the case but styrofoam packing, but pasted on the side was the remains of a label. Destination Paris. Underneath the logo of a flying bird were the words Condor Transglobal Mars. The rest of the label was missing. Vi kunde inte göra något mer här. Nej. It was a label bearing the name Condor Transglobal. It was a pair of red... Nu när han är däckad så kan du sätta på honom trosorna. Ja. På huvudet. I wasn't going to waste my breath on that drunkard. Nej. Inte trosorna heller tydligen. Go away. Tråkigt. Where's your sense of humor? Det är bra hämnd. Nej, vi får gå och leta upp en tuschpenna så vi kan rita mustasch på honom helt enkelt. Ja, det är såklart det klassiska. Okej, men vi åker tillbaka till huset och ser om vi kan göra någonting där då. Jag tror inte vi kan göra något mer. Spritpenna och nylontrosor. Jag vill gå in här. Du hade nyckeln där, inte? Det var ju till ytterdörren, men det kanske är samma nyckel. The house key didn't fit this lock. Nej. There was no one else I wanted to call. Nej. Shipping-labeln tänkte jag. Ja, jag tänkte också det. Men... It was the label I'd found. Men den var tradig, det saknades ju delar av den. Vi skulle haft läppstift på honom när han var däckad. Fan, jag tänkte inte på det. Trosorna kommer bli, kanske inte den här spelets handskakelchockare, men det kommer bli det här spelets piska från Indiana Jones. Även den här giftpilen känner jag har mycket bra potential att användas på allting. Okej. Ja, nu när vi vet att den kan öppna lås. Men inte det här stora låset tydligen. Nej, okej. Ja, vi går upp och kollar bara för säkerhets skull, men jag vet inte. Det känns som att vi är rätt klara här uppe, va? Det är ju dock väldigt roligt i första när man bara går runt med den där buzzern hela tiden och kan använda den på alla man träffar hela tiden. The cabinet was already open. Det är väldigt charmigt. De vill ja, det är ganska bra dialog-options på det. Kan vi mer spruta vatten på?
På lådan? Nej. The cabinet was already open. Men det är intressant, jag får liksom inte, jag får ändå optionen att använda det på lådan och på kabinetet, men inte på typ fönstren. Men det går inte att göra. The cabinet was already open. Alltså måste de ha den där? I wasn't gonna touch the box after that spider. Den ser så oerhört 3D ut. Den sticker ut så mycket där, jag blir så störd av att se. Den var väl animerad i intro på Spindelgreppare. I'd already ransacked Nico's handbag, and besides which, the color. Okej. Jag häller lite absint i tequilan. I drunk enough of that. Ja, nej, jag tror inte att vi har något mer kul att göra här, va? Tills vidare. Nej, jag tror inte det. Jag hade för mig att man kunde öppna. Ja. Men tydligen inte. I had a choice of destinations. Vi går tillbaka till kaféet och ser om vi kan gå åt andra hållet där, typ. Men jag tror inte det. Vi kanske kan fråga honom om shipping-labeln eller någonting. Oj. Excuse me. What? Didn't you try to appeal against your dismissal? There was no point. It was my word against that of the chief inspector. And he was a close friend of the director of the museum I was supposed to be patrolling. Excuse me. Leave me alone. He was too hot. I had no desire to go down into the sewer. Du kanske inte har det, men jag kanske har det. You need anything else? There was nothing I wanted to say to him. Ja, Fabian har redan spoilat att man har kvar trosorna i all evighet. I could either go back to Ubier's house or visit the Glee's gallery. Hej Torden. Finns det någonting vi kan göra här? Oj! De kommer och slickade på fönstret. The pots were protected by a glass case. Som i Irra. Ja, I exakt. couldn't believe it. Fast The inte pots med were marked snoppen. at 5,000 francs each. If I wanted to be laughed at, Kan du there was always undersöka Nico. den där shipping label något? Eller är du klar med den? It was a label bearing the name Condor Transglobal. Allt jag har på den. Men jag inte kan kombinera den med någonting annat. Kan rita på den med. That isn't it. Ja, men vi ska göra någonting med den där. Kan du kolla det med på kistorna eller något? Jag tänkte gå bort och kolla. Jag tänkte om jag skulle kunna fråga någon av de här om det, men nej. Ja, honom du stulit av. Det är bara en shipping. Jag skulle kunna fråga om man känner till namnet bara. Go away. Men man kan inte prata om dem sånt. Ants are an illusion, and so is death. Gubben är max 2 glas vin för den börjar skylla allt och fick sparka med muslimerna. Oh ja. I had no possible use for a credit card reader. 2 glas vin. Du underskattar vilken rutinerad alkis den här gubben är. Jag har ju suttit upp och pratat absint hela dagen. Det är ju sant. Du kan inte typ använda shipping-labeln på credit card. Jag försökte det precis, det funkar inte. Jag provar att titta på den igen. It was a sturdy packing case. Jag har verkligen för mig att vi ska få... The vi ska packing kunna spara case dem tillbaka. contained nothing but styrofoam Vad sa du? chips. Jag har för mig att vi ska spåra packing-labeln. Att det är vår nästa. Jag tror det också, men jag vet inte riktigt hur.
I'd better think this through. I wasn't convinced that was the right thing to do. Använde den på lådan för att kunna se mer av... Försökte det. Ja. Så nej. Jag har inget annat jag kan titta på här heller. Någon av vaserna som ger oss hints av var de kommer ifrån eller någonting sånt där. The potted... Titta på Glees. Glees wasn't happy, I could tell. He was out for the count. Det är inget som har liksom gått sönder här så vi kan titta på. Vi har tittat på tavlorna, kan vi använda. Rectangles in a... Ja, har vi tittat på. I couldn't believe it. The pots were marked at 5,000 francs each. If I wanted to be laughed at, there was always Nico. Nej, jag vet inte hur vi ska få reda på mer om den här. It was the flask of... It was the poison... It was that itsy-bitsy tequila worm. It was the letter to Nico. Sickening. It was the newspaper clipping referring to the imminent eclipse. Wrapped inside it was another small piece of paper. It was a bank statement for Ubier's account from an automatic telling machine. The last 5 withdrawals were for large amounts, and all made in Marseille. It was beginning to make sense. Ja, det var Marseille Ubier som var... had organized Nico's abduction. Ubier withdrew money from Marseille. Ubier was connected with Transglobal, who shipped their goods from a warehouse in Marseille. That's how the torn Transglobal label had once read. Marseille, not Mars. It wasn't much of a lead, but it was all I had. I set off immediately to catch the evening train. Menar du att han inte skeppade den från Mars? Man vet aldrig. Oj, coolt ställe. It was almost dawn when I arrived in Marseille. I traced Condor Transglobal to a desolate dockside. Det kommer jag vagt ihåg också. Ja, inget riktigt heller. Det är någon arg It was a small sign. Ja, just det. Eventuellt också en hund. Ja. The sign read, rightly enough, no entry. Tur att de gav oss en hotspot för den där skylten, för jag hade fan aldrig sett det. Nej, den syns verkligen inte. Jag vet inte, det måste vara extremt liten skylt. Typ en namnskylt. Jag kan verkligen inte se den fortfarande. Yes. What's the big idea? I don't know. The dog went berserk for no apparent reason. He's trained to do that. The idea is to deter any would-be intruder. Oh, I get it. Okay, I'm sorry. That's okay. Just remember, he's a trained attack dog. A killer. Oh ja. Tycker den ser ganska söt ut. Here, boy. It was a mean-looking guard dog. Provar att klättra igen och se vad som händer. Nu blir uppätna. Didn't I tell you to stay away from the fence? I was nowhere near it. It's that dog. He's crazy. Det gaslightar hunden. Mind what you say. He's sensitive to negative criticism. The gates were fastened with a heavy-duty padlock. Man kanske inte vill släppa ut hunden, men jag tänker göra ett försök att öppna låset ändå.
Breaking steel padlocks with my bare hands was a feat I'd never mastered. Okej. Titta in genom fönstret och se vad han gör i sin lilla gulliga stuga. Jag ser hundkex där. Så här ska jag också ha, bara ett hål rakt ner i havet som man kan slänga skräp i. It was a box of blank forms. The box contained nothing but blank forms. The spike held a stack of papers which appeared to be shipping documents. None of them referred to Condor Transglobal. Ouch! Gotcha! That'll learn you to leave things alone. Okej. Vi tittar mer. Ja, vi kan prata med You honom. know what time it is? No, I don't wear a watch. As my dad used to say, I'm not into time, man. Well, you're too early. Jävlar, och vi pratar om trosorna. Det känns viktigt. I have these very exotic panties. Take them away, you pervert! En rimlig reaktion. Gillar det första du säger. Ja, precis. Trevligt att träffas. Har du sett mina exotiska trosor? Vill du se också min giftpil? Have you ever seen anything like this before? No, pal, what is it? A poison dart used for hunting. What would you hunt with that? Mice? No, monkeys and stuff. The tip is dipped in poison. Hey, what you got against monkeys? I love monkeys. I was just using them as an example. Well, don't. Är det gulligt thumbnail för hunden ändå? Ja, Does that dog belong to you? Nah, he comes with the job. I just feed him every now and then. More then than now, I'd say. What's the dog's name? 20. It's unusual for a dog. It's his registration number. Security dog number 20. Ever heard of Condor Transglobal? Sure. They have a warehouse here. Well, could I take a look? Not until after the holidays. Come back in a month. I have to make a delivery to Condor Transglobal. Where's your rig? About half a mile down the road. And you walk here? Jeez, are you some kind of nut? Nah, it was easy. I just put one foot in front of the other. Are you gonna let me make my delivery? Not without the paperwork. You get the papers, you make your delivery, and I get a fat backhander. I was getting nowhere with the story about being a trucker. Does number 20 have rabies? Nah, just a bad attitude. Like I said, he's a trained attack dog. They took him when he was a puppy and messed with his head to make him the way he is. Stackars mor. Do you know what kind of business Condor's involved in? I'm paid to guard the gate. Their business is none of mine. What time is it anyhow? The big hand's on the floor. Why aren't you in bed? I can explain everything. Never mind, I ain't that interested. Hate is a strong word, and I don't like to use it. But I absolutely hate dogs with the fiery passion of a million suns. Bra sagt, hundhatarkvinnan. What time do you open the gates? 7. Do you mind if I hang out here till the docks open? Please yourself, but you'll have a long wait. It's Sunday, and tomorrow is the start of the national holiday. Everything is closed for a month. Well, wouldn't you just know it? Som en lång holiday, allting är stängt en månad. Ja, det är till och med för Sverige är det bra. Ja. Take a look at this letter. Fransman är bra på att strejka i och för sig. Did you write it? Oh no. No, it's a letter from my girlfriend's admirer. Det är också väldigt roligt att bara gå och visa för folk. If I was you, I'd smack him in the mouth. Well, that's not my style, but thanks for the advice. Jag börjar så här få relationsråd av alla vi träffar på. Jag tycker att det känns bra. What's cooking? Beans. You know a man can live on nothing but beans. Not this one. Don't you ever get tired of eating beans? Sure I do. What do you take me for? And what's the alternative? Peas. I can't eat them too often, though. They play hell with my digestion. Have you ever considered changing your diet?
What's wrong with beans and beer? You need me to tell you? You're pumping out enough methane here to fill a dirigible. Have you ever heard of Professor Oubier? Me? None of my friends are professors or anything like that. Chocken. I'm looking for a young woman. At the docks? What kind of woman do you have in mind? You don't understand. It's my girlfriend I'm trying to find. Well, I ain't seen her. And you should tell her the docks ain't no place for a young lady. They're dirty and they're dangerous. I'm certain my girlfriend was brought here when she was abducted. What? Your girl was kidnapped? Yeah. Struck down by an Indian with a poisoned dart. Like the one you showed me? The very same. I could tell he didn't believe me. I gotta go now, but I'll be back. Can't wait. Inte en jättebra date night. Beans and beer. Nej, verkligen inte. Girl fits in those exotic panties. Oh, han har nyckelring. Something was bubbling in the watchman's saucepan. Hur många nycklar han har. It was a large bucket filled with coal. It was a packet with a picture of a boxer dog on the front. It was a filthy, stained coffee mug. Går det bedöva hunden med? Oj, det ska vi testa tycker jag. Det låter spännande. It was the only source of light in the watchman's hut. Kan vara bra att veta, känns det som. A shabby old overcoat hung from a peg near the door. It was the trapdoor which the Slav used as a waste chute, straight into the sea. Okej. Här hade vi en chimney. The chimney was a metal pipe with a conical hat on top to stop the rain getting in. Kan vi om vi pluggar igen den så kommer all rök åka in i där. Då måste han gå ut och då kan vi smyga in och stjäla saker. Yes. Tänker jag mig. Vi provar, Andreas. Vi provar om vi kan. Without a way of firing the dart, I would never have been able to propel it fast enough to puncture the mutt's hide. Värt ett försök. Men kan vi gå runt här? Var kommer vi då? Ah, här är hans lucka. Så vi kan kanske klättra upp den här vägen om vi får ut honom den. The opening in the floor led up into the watchman's hut. The platform was held up by a hinged bracket. I couldn't figure out what it was for. Maybe it was part of a structure which no longer existed. Så vi kanske kan få honom att springa ut och ramla ner i vattnet, till och med. Ja. Eller få lägga mat i hunden där och så sänker vi hunden. Vad händer om du bara drar ner den där nu? My arms weren't long enough to reach the platform. Har vi någonting att peta med? Nej, vi kanske kan hitta någonting inne i huset. Det var lite med pinnar. Ja, men det tror jag. Jag tror att vi lägger hundkex där och sen så dunkar vi ner hunden i vattnet. Men vi måste få ut honom ur. Se om det inte ligger något järnrör här eller någonting som vi kan plocka upp. Ouch! That's hot. Ska vi stoppa trosorna i den? The panties would not have been thick enough to shield this level of heat. Vad sa du? Jag tror att du vill plocka upp. Vem är brun här? Ja. Vem menar du är brun? Jag kallar du mig för nazist? Precis, på tal om järnrör. Vi försöker använda alla våra papper som... Jag tror inte att det är lösningen. Hade vi någonting här inne då? Nej, nu råkade jag trycka fel så nu kommer vi prata med honom istället. Oh, it doesn't matter. Finns det någonting här som vi skulle kunna... När jag försökte ta den så såg han oss. Det är inget annat vi når härifrån tror jag. The box contained nothing but blank forms. Ja. Fantastisk klassiker, hej. The watchman wasn't going to let me near the papers. Han bara håller på och gör munljud. Okej, vi måste hitta någonting så vi kan hålla i den där då.
Och någonting att peta med på den där grejen med. Vi kan ju kolla det inte jättemycket i den andra vin i och för sig. Nej, alltså du måste ju ha varit väldigt liten när vi spelade det här första gången också, Fabian. Kommer du ihåg liksom hur mycket du fattade? Vad som hände? Så det är på engelska. Hur kommer jag ut härifrån då? Inte av första gången vi spelade. Nej, det kan jag inte säga att jag kommer ihåg. Fan, går jag härifrån igen? Jag vet inte om du kan gå härifrån. Jag kanske inte får det. Det verkar inte riktigt så. Okej. Men då så, jag tänkte att jag skulle kunna gå ut till den andra vin, typ där man såg skylten och det där, men jag verkar inte kunna göra det. Nej, jag tror att du är stuck här nu. Hur ska vi få tag på... Vi matar hunden med masken. That dog looked like he already had more worms than he needed. Okej. Så då ska vi alltså kunna hitta grejerna vi behöver här. Ja. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det är du ska plocka av hatten med. Nej. Kanske med pilen. Peta. Hej nu. Läppstiftet. Nej, jag vet inte heller. När inte trosorna funkar så vet jag inte vad jag ska göra med mig själv. Nej, det är ju... Det är bara att stänga ner. Men det fanns inget där nere i vattnet som flöt runt eller så. Så jag går ner och kollar. Ett litet tag till tror jag så innan vi vill ha... Jävlar min lalla. Okej, kroken kan vi åtminstone, borde vi kunna använda den där åtminstone. Kan vi använda den upp också? I figured it was a boat hook for hooking boats. Tror att vi också kan använda den på den där? Prova att dra ner plattformen. Nu, jag vill mest bara se vad som händer. Ja, jag tror inte det händer så mycket med att göra nu, men tänker jag mig. Vi kan prova om det funkar. Vad händer om vi går upp nu och försöker klättra på stängslet, så går han ut och ramlar han i vattnet då? Tvek. Jag vill prova att sticka upp huvudet här också. När han är inne där. Hej hej! I couldn't reach the coat. Kan vi göra det med kroken? No, that's wrong. Nej. Vadå fel? Det är nycklar va? Man kan inte det känns väldigt adventurespeligt. Ja, man kan inte titta på hans nycklar. It was the door which led to the docks. Jag gillar att vi bara sticker upp här. What you doing? Du, jag har de här trosorna. Jag tyckte inte att du var så intresserad av trosorna när jag försökte prata om dem förra gången. Så jag ville bara... I couldn't reach the door without climbing into the room. Jag håller med musiken. Men alltså jag fattar inte varför jag inte skulle kunna kroka den där. Jag är jättefrustrerad över det. Jag var så dumt att du inte ens fick en reaktion. Not such a good idea. Har du för första gången klippat på Twitch? Det var det jävligaste. Det var det var för någonting konstigt. Jag blir alltid orolig när folk klippar. Man vet aldrig vad man säger för någonting dumt. The watchman was big and bulgy, like a sack of potatoes. His flushed and bloated face wore a sleepy, amiable expression. Ja, man vill verkligen ta de här nycklarna. Han har så många nycklar. Nej, jag tror inte jag når så mycket härifrån. Men det är väldigt roligt att stå här och bara titta på honom. Lite creepy också. I couldn't reach that far. Ja, eller hur, Bolmer? Dock säljer trosorna tycker jag är mer Vi provar igenom trosorna. In character. Hello. I'm selling these fine exotic panties. Excuse me? Fine leather jacket. Huh? Who's there? Oj.
Okej. Ja, det där gick inte riktigt som jag hade tänkt. Vi går upp och försöker klättra på staketet och ser om han går ut och ramlar i vattnet som en seriefigur som står och springer i luften. Kan jag också prova att kroka locket? Jag tänkte det. Men det tror jag mer på. Så jag vill göra den... Du vill Vänta, nu dumma är luckan uppe igen nu. Det ser ut som det. Ja, luckan är väl på andra sidan. Jaha. Luckan är väl inte precis över dörren. Liksom. Ja. Det är besvikelse. Okej, ja, men vi provar att kroka den här för det låter rimligt. Nej, tydligen inte. Men vad fan? Kan vi kroka saker här inifrån? Från här? Nej, jag vill inte knacka, jag ville titta. Oh, it doesn't matter. Kan jag kroka saker? Kan jag kroka en söka härifrån då, tror jag? Det känns ju mer logiskt att jag skulle kunna kroka den därifrån, men... I wasn't convinced that was the right thing to do. No. That isn't it at all. Jag tyckte det kändes som en sån ovanligt bra sak att försöka kroka till sig jackan. Ja, det är väldigt... Ska vi försöka lura ut hunden på plankorna? För då kommer han väl bara springa ut om ett annat. Ja, vi måste ju locka hunden med någonting och hundkexen är där inne. Jag tror att vi ska hämta hundkexen och sen lägga dem på den där så hunden går dit och äter och sen kan vi sänka hunden. Vi har provat att prata med hunden. Hey 20! Hey 20! Kan du göra det när du står där nere och ropar på hunden? Kanske? Ja, jag har inte provat. Vi testar. Det ligger en bottle här också som vi kan ta. The bottle was just out of reach. Nothing was going to get me into that water if I could help it. Nu när vi har fått en krok så ska man använda den till allt. I just knew that boat hook would be useful for something. Ja, men bara jättemycket. Even if I couldn't find a use for it, I cleaned up the dock a little. Hey 20! My arms weren't... Hey 20! Du måste väl hooka upp. It was the beer bottle that slob of a watchman had dumped in the sea, now half full of filthy dock water. The label read, Surge, the beer that clears your head. Och med vatten, då kan vi hälla den på... Ja, hälla i skorstenen. Precis. Eller men du på kan skorstenen. säkert dra upp pinnen igen med hooken. Ja, det kan jag göra faktiskt. För jag måste ha den uppe sen när jag ska lägga hundkex på den ändå. My arms weren't long enough to reach the platform. Jag sa ingenting om armarna. Jag tyckte verkligen att du använde hooken. Jag tyckte också det. Hey 20! Jag tror att jag måste ha kexen. Det känns som en klassisk äventyrsspelslösning. Det är alltid hundar som man ska hålla på och plåga på olika sätt. Hundar dö. The bottle was half filled with köttfärssås, hur fan vad gott. Maybe it would cool the cone down enough to touch it. Nice. Visst är det så här, käkade sen lunch så jag var inte hungrig innan stream och vi konstaterade att bara för jag kommer vara skithungrig när vi har streamat. Now I could see into the pipe which formed the chimney. Ska vi lägga trosorna i? Är det här vi ska använda trosorna? Jag har verkligen för. Nej. Masken. Har du kvar vatten? Vi kan hälla ner vatten. It was the empty beer bottle which that slob of a watchman. Vi kanske kan stoppa flaskan. Just det, gud, hur är det med revbenen, tar du? Jag såg att du skrev någonting på Twitter om det där. Vad är det som har hänt? Nu kan vi smyga in här, tror jag.
ta allting som inte är fastspikat. I wouldn't have considered wearing Kol it ska vi if it had been the definitivt last ha av coat någon on Earth. anledning. Det känns väldigt... It was the Watchman's Jag overcoat. menar, jag vill inte att jag ska gå igenom fickorna på den. Men okej. Someone had once told me a piece of coal brought you luck. De där bär vi också runt på hur länge som helst. Kol? Who was I to argue with irrational superstition? The packet was full of dog biscuits. That mug was a health risk. I decided to leave it where it was. Jaha. Äta lite bönor. Baked beans in ketchup. Mm. Yow! Ja, kanske inte ska... Stove equals heat. Heat equals burn. Burn equals excruciating pain. Nej men gud. Hur fan vad hemskt, Tardis. The box contained nothing but blank. Vad fan vad onödigt. Jävlar. Har du fått snacka med läkaren eller? I realized that wasn't such a good idea. Så de har kollat upp det. Alltså det är jobbigt med om det är brytna revben för de går ju inte att göra någonting liksom. Det är bara... Nu får vi lite smärtstillande i alla fall. Så till så att de ligger på plats. One piece of dirty coal is quite enough. Har vi någonting... Vi har inte kvar vår absint. Jag hade velat spetsa hans bönor med absint. Det hade varit festligt. That was no good. It was the metal cone I'd taken from the chimney of the watchman's hut. Jag vet aldrig när man kan behöva en metal cone. Lägga en mask i hans bönor? No. Okej. Ja, vi ska ha något mer härifrån. Nej. Vad händer om vi försöker gå ut här? Hej, nej. What the hell do you think you're doing? Get the hell out of here. Okay, just hold on to that dog. Men hur ska vi kunna lägga hundkexen? Ja, vi kanske kan kasta upp dem. Till så vi ser klockan 10 imorgon. Fy fan. Har du värktabletter och sånt hemma så att du har någonting? Och jag skulle säga en Ipren och en Alvedon brukar göra jävligt stor skillnad. Man kombinerar tills vidare. Hey, 20. Come and get it, boy. Jag är glad att jag hittills inte har lyckats bryta det, men jag har hört att det inte är så kul. I felt a slight twinge of conscience as I prepared to give the dog a dunking. It soon passed. Så jag har hört att typ alla som jag känner som är sjuksköterskor pratar alltid om just kombinationen ibuprofen och paracetamol. Att det är typ nästan lika effektivt som mycket starkare värktabletter. As I'd expected, the dog could swim like a... well, like men a dog. Jag ser att simma hundsim. Okej. Så nu kanske vi kan klättra upp då. Men jag har precis sett till att du får vila och har du tur få lite bättre smärtstillande. Jag var så förvånad nu när jag blev opererad att jag faktiskt fick morfintabletter. Så här långverkande morfintabletter på recept. Det var jävligt nice att ha faktiskt när man kom hem och var nyopererad. Fy fan. Alltså jag får så mycket sekundär smärta av revbens historia just så jag kan verkligen föreställa mig hur jävla jobbigt det är. Okej. Det verkar vara ett lifehack det där. Med just kombon Ibu och Alvedon. I decided not to tamper with the clamp. Those jaws looked like it could snap shut at any moment.
A barge was moored against the dockside. It was a long way down, too far to jump. Åka med den här klampen, kanske. The sign looked as if it was firmly attached to the wall. Anyway, I didn't really want it as a souvenir. Så jag har aldrig fått det liksom ordinerat av en läkare för smärta just. Alltså just ibuprofen i kombination med Alvedon. Det har jag liksom bara hört på omvägar. Men det kanske är för att normalt typ de gånger jag faktiskt har sökt för någon typ av smärta så har det varit så pass liksom allvarligt att jag har fått annat utskrivet. Så det kanske man inte behöver. Som nu när jag var opererad så fick jag ju typ morfin och Alvedon. It was a beautiful piece of 19th century engineering, but not a lot of use to me. You're säker på det? I couldn't reach the wheel and couldn't see any point in climbing up to it. Ingen känsla för äventyr. The sign looked as if it was firmly attached to the wall. Det är logiskt egentligen, men det är också bra om man verkligen har jätteont och inte har tillgång till något annat. Liksom. But they were still very sturdy. A sturdy chain and padlock hung around the door handles. Okay. Ja, precis. Du är också A sturdy chain and padlock hung around the door handles. It read Condor Transglobal. Nice. I'd come to the right place. Now all I had to do was get inside. Kan sno skylten istället. This sign also looked firmly attached to the wall. De här tunnorna stack ut väldigt mycket, men de... Ja, jag tror att du ska göra någonting. Ja, vi ska nog flytta ut dem. Vi ska dra dit dem så vi kan använda dem för att komma ner i bargen kanske. The din must have drowned out the sound of my knocking. Det var ju söndag. Hela... The grill opened from the inside. There was a little grill set into the grill opened. Okay. Ja, det. Vi går upp här då och ser om vi kan göra något kul. Maybe there was a way in up there. Ja, precis. Man måste ha lite cushion. It was a duct from a ventilation fan. Fönster. Jag tittar, det är han. Han med bältet. It was a powerful fan. Se om vi kan stoppa pinnen i den. That did the trick. The fan clunked and shorted out as its blades were mashed by the boat hook. Nice. Men det här är väl... Hey, you make any more noise, I break your arms. That bully needed to be taught a lesson. Garzak's already mad because we didn't get the stone. You give me any trouble, I'll tell him it was all your fault. Kanske tur att de inte hörde oss när vi knackade på dörren, kan jag känna. That must be his boss. Med tanke på att de försökte döda oss med eld och spindlar sist. Det är väl därför du hajade effekten, för att du ville kunna knacka på dörren. Ja, precis. Jag känner nu att det kanske är en dålig idé. I decided there was a better way to attract their attention. The guy was partly hidden behind a stack of crates. I decided there was a better way to attract their attention. Tillbaka med vatten. Fy fan. Alltså jag kommer ihåg när jag var nyopererad. Inte nu efter den här operationen. För nu hade jag ju titthålskirurgi så att det var relativt liksom ganska små snitt. Men när de hade tagit ut min blindtarm så hade jag ju ett liksom 2 decimeter långt snitt nästan i magen. Och då har man ju liksom skurit genom massa muskler och skit. Och sen så, jag kommer ihåg det när jag kom hem där när liksom jag kunde inte hosta och skratta och allting sånt där. Man blir och inte andas ordentligt heller. Det är därför jag tänker att revben måste ju vara ännu värre.
föreställer jag mig. Men det är liksom, det är läskigt när man vet att man är helt uppsnittad. Och bara, det känns som att man ska bara spräcka hela magen när man skrattar. Eller hosta. The fan was a real mess. A splintered boat hook, dented blades, and a shorted motor. The boat hook was Okej. Ja, men vi går ut och... Är det någonting sånt? Ska vi... Ja, vi tittar här borta först bara. The window looked like it hadn't been opened for many years. The metal housing prevented me from getting to the fan. Kommit dit, va? Jag tror att du kan åka ner på den där. Jag tror också det. Ja, jag kan titta genom det fönstret också. The window was jammed shut. The clamp consisted of 2 metal jaws which would close when weight was applied to them. Usch. Jag är så jävla squeamish när det kommer till så här bryta. Jag har aldrig brutit någonting. Eller jag tror jag har haft en tå som var bruten. Eller åtminstone sprucken ett tag. Men... Aha. Jag tror inte att du ska göra någonting med det. Vad sa du? Vad sa du, Fabbe? Jag tror inte att du ska göra något med det där. Jag hade också en så här jättelång liksom host. Jag hade hostat i flera veckor. Liksom. Jag vill ju åka med den här. Ner i... Det får jag tydligen inte göra. Nej, men vi går ner och knackar på. Vi kanske kan fälla dem med den istället eller något. Hur fan bryter man armarna 4 gånger? Någon benskör jävel. Speciellt i den åldern. Alltså har man inte mycket svårare att bryta ben när man är liten? Eller är det bara någonting jag inbillar? The grill opened from the inside. Vi provar att knacka på sig när de mördar oss nu. Det här känns som en jättedum idé. Who is it? Vad vill vi se? Vill vi se att vi är här för pizza? Pizza delivery? I didn't order pizza. No? This is the Condor Transglobal Shipping Company, isn't it? I don't like pizza. Oh, come on. Everyone likes Det är pizza. så här man vet att det är en dålig kille. Han gillar He inte was pizza. allergic to mozzarella. Hey, What now? look. This pizza's been paid for. You might as well take it. I told you, I don't like pizza. Not even with extra olives? I hate them. Olives are the devil's butt nuggets. If you know what's good for you, Han är you'll en open this 10 men door. gillar inte What if I pizza. don't? I'll kick your head in. Tveksam. Okay, I'll come out, you creep. Okej, kan vi gå upp nu och så kan vi släppa en tunna på honom? Han är en 10 men gillar inte pizza. Ja, den är svår. Ja, det är näst... Alltså, å ena sidan så blir det ju mer pizza åt mig. Å andra sidan lite av en dealbreaker. Hur får vi honom att gå hit bort då? Tror du? Han står ju bara där. Jag som hade en för mig frukt. att det var sådär man gjorde. Men Man kanske måste lura bort honom hit på något sätt. Kan man sätta igång den när han står där eller någonting? Jag får typ, det är så här ilar i tänderna när folk pratar om att bryta saker. Typ som när man gnisslar med naglar på svarta tavlan. Så får jag.
tänker på bryta saker. Jag funderar på för att jag tänker att om man får honom att gå hit så kan man ju knocka ner honom hit med en tunna. Nu får man honom att gå hit. Räcker det att man... I decided not to tamper with the clamp. Prova att knacka igen bara så jag gör något annat. If you know what's good for you, you'll open this door. What if I don't? I'll kick your head in. Okay, I'll come out, you creep. Det eskalerade så snabbt från att vi skulle låtsas att vi skulle leverera pizza till det här. Det kan ju inte vara så att vi ska stå kvar och vänta på honom, right? Jag tror inte det. Det kanske kan... Kan vi titta in här då? I don't think so. The room was filled with... I don't think so. The boat hook was... A fine old oak barrel. The clamp was part of the barrel transportation system. Ja, det spelar ingen roll om jag använder klampen eller barrel när jag gör samma grej ändå. Jävlar. Möta smalben mot smalben med någon. Det kan inte vara kul. Nej. Parka på samma båt. Jag tror det är möjligt att om du gör det där när han står ute att han ser att någonting rör sig. Ja, precis, att han hoppar ner för att kolla liksom. Jag ska testa. Jag har inte så mycket andra idéer så att vi testar det. Du fick inte prata med grabben som gömmer sig i tunneln. Nej. If you know what's good, what if I don't? I'll kick... Okay. Okej. Gå och ställ dig precis vad jag vill att du ska stå. Jättebra placerat. Okej. Tur att han är så korkad. Så här, Någon satte igång den här grejen som skickade ner en tunna. Jag går och ställer mig precis i vägen för den. Han hörde väl bara tunnan landa visserligen. Förmodligen. Jag borde ha sett det dock. Det är precis framför ansiktet på honom. Kan tycka det. It was an old... Den här killen är ju kvar, men... han har dragit. The only interesting thing I found was a small brass key. I'd already searched the drawer. There was a notice board beside the desk with an assortment of paperwork on it. Among the paperwork which adorned the notice board was something which caught my eye. It was a delivery note from Condor Transglobal, and the address was Coromante City. Okay. There was nothing else of any interest on the notice board. Coromante City. It was locked. Kan vi vår nya lilla nyckel kanske? The little brass key didn't fit the lock. Ska vi dyrka det med vår giftpil? Men det är
bra musik. Nej, nu. Jaha, nu passar det inte. Nej. Funkar bara när det kan in för er. Vilken kränkning. Okej. Jag tyckte att det i och för sig hade varit lite för lätt om man hade hittat nyckeln. Då hade du lika gärna kunnat skita i att ha den låst om man skulle hitta nyckeln här och använda den där. Det är å sidan ganska rimligt. Ja, ska se vad han sprungit igen sig då. Firmly sealed. The room was filled with transglobal crates. Det är väldigt bra, alltså, vad som jag sa, det är väldigt ambient musik i det här. Men det funkar väldigt bra som sådan. Där. Whoa! Don't shoot! The little guy had a blowpipe. That confirmed my suspicions about what had happened to Nico. I waited for him to shoot me, but it didn't happen. Instead, he seemed to want to tell me something. What? What do you want? He seemed excited, almost desperate. What did he want so bad? Hi. I'm not going to hurt you. Quaramonte! Is that where you're from? Quaramonte City? Quaramonte! Okay. Har du sett min This was giftpil? the dart we used to knock out my girlfriend. If she's come to Exotiska trosor, förlåt. personally Såklart. responsible. Lotse capaito fnor! Jag får inte fråga om dem. Fan. Jag kan fråga om hundkexen. Tell me what you've done with Nico, and I'll share these biscuits with you. I knew it sounded lame, trying to bargain with a box of doggy snacks. Besides, how was he to know how yummy they tasted? Jag kommer ihåg när jag var nyopererad, vi hade också ett väldigt så här, vad ska man säga, ett ovärdigt ögonblick när jag kunde liksom inte sätta mig upp själv för att jag var liksom snittad och så jag kunde liksom inte använda magmusklerna och det var verkligen så här, så jag sov sittande för att jag skulle kunna typ kliva ur sängen och gå på toaletten och sånt där. Men sen så somnade jag och så vaknade och jag hade liksom så hasat ner under natten så jag låg platt på ryggen i sängen. Och kom verkligen inte ur sängen. Jag var så himla fast. Jag låg där och liksom bara så här försökte åla mig ur sängen utan att använda några muskler. Vilket var extremt roligt ut. Det var som en sköldpadda fast på rygg liksom. Man känner sig inte så jävla kaxig. What have you done with my girlfriend? Huh? I am not leaving without her. Where is she? He didn't appear to understand me. Ja, gud, det är verkligen så mycket bättre. Släng upp en massa kuddar så att du kan liksom sitta upp och sova. Eller i soffan. Men det brukar vara lite skönare att bara slänga in massa kuddar i sängen. Kan ta soffkuddarna och slänga i sängen. Har du sett mitt lock från skorstenen? Lotse capaito! Iñacotlago inomoto! Sover du sittande så kan du liksom bara svänga ut benen från sidan av sängen för att komma upp. Du behöver inte liksom lyfta dig. Så det kanske hjälper. What does this key unlock? Huh? Hey, you're manacled. Who did this? That big thug? I'm gonna set you free, okay? Alltså de är förmodligen mycket bättre nu. För nu, alltså så här, de gör ju det gjorde de redan då, det här var ju jättemånga år sedan. Men så här, de gör det med titthål. Men av någon anledning så lyckades de inte hitta min blindtarm med titthålsoperationen. Så att de var tvungna att snitta upp mig istället. Så jag vet inte, de kanske inte var superkompetenta. Normalt så är det liksom inte så dramatiskt skulle jag gissa. För min senaste operation som med titthål var ju väldigt mild i jämförelse. Men när du gör liksom ett stort snitt i magen så har det ju verkligen... Det läker lite långsammare. Oj. Aha. Ja, vi friade ju honom. Det var ju snällt av oss i alla fall. Åh nej, fy fan vad jobbigt. It was the button to call the elevator. It was an elevator to the upper floor. Vi tar väl och åker lite hiss då.
Det ser ut som att det har varit något djur i, eller något. Just in time. Interrupting the beam of light kept the doors from closing and stopped anyone from using the elevator. But what now? Shipping label. Ja, det låter väl rimligt om den har något klister kvar på sig. The label just wasn't sticky enough to stay in place. Man borde kunna ställa den här framför bara. I don't think so. Men... läppstift? That isn't it at all. Jag skulle kunna... Klistra fast den med The worm masken. may have been slimy, but it wasn't sticky. Nej, okej. Har vi någonting som är sticky? Nej. Kol hade man kunnat smeta på det. Ja, jag tror att han... No, that's wrong. Kan du ta tag i någon av lådorna? Ja, det är väl antar att det kanske är så jag måste göra. Det här... Jaha. Det känns som att du väldigt lugnt går Ja. långt ifrån den. Precis, det här var inte alls den... That would keep the doors from closing. Jag skulle tagit trosorna, det hade varit mycket bättre. Men då hade vi blivit av med trosorna, det går inte. Nej, An switch. unmarked switch. Tempting. Vi går och trycker på den. Vad är det värsta som kan hända? Ah. Okej. Vad taskigt att sätta ljusknappen precis vid knappen till hissen. Man blir helt förvirrad. The crate was labeled Danger. Live contents. Do not drop. There were small holes in the top and sides and scratchy noises coming from inside. Är det en apa? It was a hydraulic hand cart. Är Roger Waters cancellad nu alltså? Det låter rimligt i och för sig, men... There wasn't enough room to move the handle. No chance. Whatever those crates contained, they were heavy. Titta i. Det är något farligt djur. De hade ju en giftspindel förut, så att jag är lite nervös, måste jag säga. Den kommer ju också i en jätteliten låda. Ja, i och för sig. But decided not to risk dropping it and meeting the live. Men du hade ju lyft den halva vägen. Du hade lika gärna kunnat ställa ner den. Ja, verkligen. I didn't want to risk dropping the crate and releasing its live contents. Jag är som Nick Fuentes, det enda jag vill är att ha en apa. Ja, precis. Nej, får inte ens mata djuret. Mata den med masken. Den vill nog ha lite sexiga underkläder. Ja. Apa med sexiga underkläder. Nice. Även till precis nu varje gång man är hemma och lampknappen på så säger man unmarked switch, how intriguing. Jag ska börja göra det. Jag ska bara förutsätta att allting är ett pussel. Visa upp allting du har på dig för alla. Ja, precis. Bara tömma min väska. Det här är mitt busskort. Har du sett det här för? Har du någon aning om vad det här skulle kunna vara? Jag ska börja bära med mig olika typer av konstiga underkläder och vapen och sånt och bara gå och visa det för folk. Vad roligt. Jag är glad att du inte blev begravd i Alperna efter din skada. Jaha, ja. The statue looked as if it was Central or South American in origin. The statue looked way too heavy for me to move. Ja, jag kan göra det med en pallet carriern, men han vågar inte lyfta den där. Kan vi flytta på lådan? Lite för mes. Ja, det är klart I couldn't move the crate until I'd blocked the light beam with something else. Okej. Så om vi flyttar tillbaka lådan sen, då kan vi skjuta över den här lådan till den bara. Jag ser också en hemlig dörr. Den ser oerhört diskret ut. Men man ser... En pulley har vi ju där. Titta. There wasn't much I could do with a pulley that didn't have any rope. Men ja, du har helt rätt i att... Det var en ganska diskret dörr, men... Jag såg den faktiskt på scratchmarken. Ja, jag såg den på dörren. There was an arc-shaped scratch on the floor. As if a door had been opened in the nearby wall. Man såg den ju mer än den här skylten i alla fall. Alltså jag tror ju på riktigt att de bara hade glömt lägga till texturen på den här skylten. Ja. Then I found a small round stud which was set flush to the surrounding wooden paneling. Jag undrar vem det är som liksom bygger alla de här hemliga dörrarna i... A secret room.
i äventyrsspel. I så här, alla hus så finns det en sån här, och det, liksom, mekaniken är alltså att du drar ut en bok i en bokhylla. Det känns som en väldigt opraktisk mekanism ändå. Mitchell & Webb har gjort en sketch på det. David Mitchell är något ont geni och så ska han du vet, installera en massa hemliga dörrar. Och hantverkaren är alltid om du vill ha om den här dörren ska öppnas, då ska vi ha tydlig uppmärkning på golvet med varningstejp att den här dörren kan öppnas. Nej, det är en ljudeffekt i spelet. Jag tror att det ska låta som ett skepp som tutar, men det gör inte riktigt det. Jag har också undrat vad det är. Varför det så tänker den inte tuta nu igen, säkert. There was no way to open that window. The window was not designed Men jag to vill open. titta ut. Okej, vi går in i hemliga rummet. Intressant kombo att vara för Putin men mot trans rights. Eller tvärtom. För Putin och för trans rights, menar jag. Oh, you have unlocked Bones comic artwork. Fett. It was a grotesque little statue of a figure carrying a shield and a spear. It was a grotesque little statue of a figure carrying a shield. Det är ljudeffekten i bakgrunden när jag tittar på den. Har du? Jag hör. Hold still. This might hurt a little. Ow! Think yourself lucky you don't have a mustache. Thank God it's you, George. How did you find me? I'll explain later. We have to get out of here. Where's Pablo, the big guy? Out cold. Too much wine doesn't agree with him. Are you okay? Of course I'm not okay. Untie me this instant. Kyss henne först. Ja, precis. Passa på när hon är fastbunden igen. Jag skulle ha låtit tejpen vara kvar, annars pratar hon ju bara. Du vet hur kvinnor är. There. Ja, det är sant. Oh, thanks, George. Tur att du har den här pilen kvar. Ja, just det. Så vi kan söva henne. I knew Ubier had been in Marseille. But never mind about me. How about you tell me exactly what's going on, starting with that Mayan stone? I picked it up from one of Karzak's men in Paris. I was expecting a consignment of narcotics. Drugs? Yes. The proof I needed to expose Karzak's smuggling operation. I'd set it up to act as his courier, and once I had the proof, I planned to go straight to Inspector Mu. But instead of the dope I'd expected, they sent me that stone instead. And to find out more, I called Professor Oublier, who invited me to his mansion. At least, I thought it was Oublier. I don't get it. If Karzak's business is drugs, why is he so desperate to get his hands on that stone? Lilla porträtt och hennes ansikte. Det var det på George också faktiskt. De är lite mer cartoony i gamla versionen. Anyway, we've got to get out of here. De har fluffigare hår också, men det var nog för att det var 90-talet. Nico, wait. Plocka satin, för fan. Jag är lite orolig för den här. Den är bad juju. Ja. Jag tycker inte om saker som har en ljudeffekt när man tittar på dem. Det känns oroväckande. Hon bara sprang iväg. Nu kommer hon bli kidnappad igen. Typiskt kvinnor. Men nu har vi massa bra saker. Ett nu har vi och tejp. Har ni streamat Discordation? Ja, faktiskt. If that thug Pablo's recovered, he'll be waiting for us. We've got to do something. Where does that door lead to? I'm not sure. Vi kör... Faktiskt, inte han som blev ond i The Dig tysk? Vi körde Disco Elysium så att chatten fick bestämma vad vi hade för karaktär. Så givetvis så var vi extremt sexistiska, men inte rasister. Vi var någon sorts incel som bara pratade om cock carousels. Det var ganska roligt. Det var väldigt underhållande faktiskt. Vi skulle kunna spela mer Disco Elysium i något tillfälle.
Framförallt så ska vi hitta fler spel där chatten kan vara med och påverka, så det är roligt med sådana. Det här spelet som jag fick en förhandsdemo på har ju det att chatten kan liksom vara karaktärer i spelet. NPC:er typ. Vilket lät rätt kul. Så nu kan vi flytta den där och då kan vi lyfta, jag vet inte, jo det är för att vi ska kunna öppna dörren såklart. Det är som ett sånt här flytta ringar-pussel. Ja, precis. Tower of Hanoi, va? Heter det, tror jag. Jag vet att det There wasn't enough room to move. Ja, måste jag flytta på lådan först. Så. Du måste lyfta statyn först. Ja, just det. Såklart. Ja. Ja, du kanske måste höja först. The pallet rose about 6 inches off the floor, and I said a silent prayer to whoever had discovered the power of hydraulics. Jag vägrar att se The Last of Us nu, för att alla tycker att den är jättebra. So I can hook it to that pulley. Is that really going to help us? I like to keep myself occupied in times of stress. Så kritisk. Ja, ser inte att du försöker få ut oss härifrån. It would be much easier to attach the rope to the statue first. Men jag blir alltid så anti. Alltså jag var inne på Twitter och det enda alla gör är så Last of Us är så himla bra. Då blir jag bara så otaggad på att se det. Ja, just det. 90-talet var verkligen skurkar i alla spel var verkligen fiskar. Vi kom fortfarande ihåg nazisterna på den tiden. Ja. Ja, nej. Jag tror att vi ska dra ner pullin och dra ner den där och sen ska vi putta statyn in i porten. Ja, som en murbräcka, smart. Det känns lite onödigt med tanke på att den är reglad från insidan, men du vet. Ja, jag förstod aldrig riktigt varför vi bara inte kunde lyfta på regeln, men nu är det så här vi har det. Adventure Game Logic, go! It was too heavy for me to move on my own. Ja, men vad har du henne till då? Bara traska runt här och är snygg. Kom igen, hjälp. Kanske ska prata lite och fråga om hon har haft det också, kommer jag på. Jag är så... Okay, tell me what you know about Condor. Condor Transglobal exports Aztec and Mayan relics from Central America to Europe. But that's just a cover for the real business. Drug smuggling. What proof do you have? Nothing yet. Do you know where Condor is based? In Central America. A place called Quaramonte. I saw that name on a docket downstairs. Alltså jag såg typ första säsongerna av Walking Dead medan den fortfarande var bra fram till writer-striken när det började gå åt helvete. Tell me about this Karzak guy. Well, I saw him for only a few minutes, but he frightened me. I got the impression that Pablo was nervous when he was around too. His eyes, they're like a wild animal's, like a tiger. That's what scared me most about him. He looked so unpredictable and dangerous. Alltså jag vet inte om jag vet inte heller vad det beror på det där. Det finns säkert någon psykologisk uttryck för just den där grejen att man blir mindre taggad på saker när alla andra hypar dem. Did you know Ubier's wife was a film star? No, I didn't know he was married. What happened to her? She died. In mysterious circumstances, apparently. How mysterious? I heard she was murdered. Possibly by Ubier himself. A murderer, huh? André said he was something of a celebrity. Bra poäng åt det. Känns bara att plundra liksom saker från Sydamerika och skicka iväg dem till Europa är tveksamt i sig. Did I hear you refer to Inspector Moon? Yes, you remember him? Ja då, mannen med mustaschen. Of course I do. But I thought he was dead. Oh no, he reappeared after the broken sword case had blown over. When he found out who was in with the Neo-Templars, he went into hiding. Moon knew more than was good for him. Does he know about our involvement with the case? If he does, he's not telling. Still, he got a sudden promotion.
Did that Indian guy mistreat you? If you forget about the abduction, verbal threats, and bondage, no. Well, what about the little guy? I don't think he knows where he is or what he's doing here. The big guy, Pablo, he brought Titipoco from the jungle. Titty what? Titipoco. That's what I heard Pablo call the dwarf. Det här har inte åldrats så väl. Är det samma story i serien som i spelet alltså? Eller har de liksom skrivit en annan som är lösbaserad på den? Could you give me a hand to push this statue? What for? This, my dear, is our passport to freedom. If you say so, dear. Jag vill fråga om trosorna förresten. Nu när jag tittar på den där regeln också, den täcker ju inte ens dörrkarmen. Push! Nej, du har fan en bra poäng. Great teamwork. Nice to be working with you again, Mr. Stobart. Det är fan en bra poäng, den gjorde verkligen inte det. Och som sagt, den satt på insidan. Har du sett den här pilen som jag har? Giftpilen. Do you recognize this? Is that the dart which knocked me out? That's right. I kept it as a souvenir. Jag har i och för sig hört att Last of Us är liksom typ många som har sagt att det har varit en curse på just video game adaptions för film och serier och sånt, men att det här tydligen ska vara en av de första riktigt bra. Svårt att göra det bra. Have you any idea who this little statue is supposed to be? I'm not very well acquainted with my own deities, George. But whatever his name, he sure is ugly. Jag fick ljudeffekt igen när jag visade den. Coolt. Trosorna då? I found these in your bag. Oh, they were a gift. I know. I read the note. God knows what was going through Andre's mind. I think that's quite plain enough. Obehaglig grej, liksom någon som man bara liksom flörtar lite med och skickar ett par trosor till dem. En väldigt konstig grej att göra. Nej, det gör jag hela tiden. Ja. Look, bara skickar under kläder till folk. Ja. Hyresvärden. Kassörskan på Ica. You're still sore about that poison dart? Of course I'm sore. Okej. Då flyr vi då. Ja, precis. Det var en annan tid. Cable. Ja, jag antar att vi ska... I thought about hanging from the cable with my bare hands, but it was too far to skulle haft en rubber chicken with a pulley in the middle. Ja. Det hade varit något. Vi kan använda masken. Trosorna. No, I had to think of something else. Okej, masken. Nära vi kommer en rubber chicken. I don't think so. Nej, men finns det jag hade tyckt det var kul att se honom stå liksom. Men shacklesarna såklart. Nico, I have a great idea. Great. Men cinematiska. Jävlar vad hög volym det blev. Voven. Josh, where have you been? Never mind that. Do you have the Mayan stone? Maybe I have, but Don't argue, André. Give the stone to George. well, of course. If you say so, Nicole. Thank you so much, Andre. George, he told me you'd been kidnapped, my dear. I'm glad to see he was mistaken. Oh, but it was true. If it hadn't been for George, I wouldn't be here now. It's not finished yet. Karzak's thugs will be back for that stone, you can bet. The best lead that we have is Coromonte City. Coromonte is in Central America. That's where UBA gets his artifacts. That's all we needed to know. Det här måste också vara en ond gubbe. Kolla på honom. Ser det vad ond han är? Han har ju hästsvans. Och onda ögonbryn. Quaramonte, the traveler's rear entrance to Central America. Well, that's how it was translated in the brochure. We didn't know what we were looking for,
but the offices of Condor Transglobal seemed a good place to start. Oj, har de börjat strypa hur mycket du får twittra nu? Du måste skaffa Twitter Blue. Ja, jag tänkte precis säga det. Du provar att ge pengar till Musk. Hey, it's market day. I don't see any cabs. Let's ask someone how to get to Quaramonte City. Okay. Keep your eyes peeled for any sign of Condor Transglobal. Och så stöter vi på Pam och what's his face igen här. Ja, är de här också? Jag för mig. Mina favosar. Prata lite med Nico. Vad heter han? Bud eller något, jag minns inte. Ska vi snacka lite skit om Labino tells Robin? me he's been seeing a lot of you. We meet sometimes for lunch, a drink. After you'd gone back to the States, I was pretty lonely, you know. Lonely? You must have been desperate. Couldn't you just visit the zoo or something? Vill du ha ett hundkex? Would you like a biscuit? Gourmet dog? Have you been eating those things, George? Sure, they're great. Jag har en skorstenshatt. Guess what this is? Go on, guess. It's wrought iron, probably from a chimney stack on an old stove. Well, I suppose it Tweenham could be. och Pearl heter de. How did she know that? My grandfather used to work in a foundry. Godnattmunin. Vi ska nog runda av ganska snart också. Ja, det här är visserligen en hyfsat bra ställe att runda av på. Ja, jag tänkte prata klart med henne så kan vi börja runda av. Så får vi... Jag kollar strax då. Take a look at this, Nico. That's disgusting, George. Why are you carrying it around with you? I don't know. Vi kommer till kapp I sen. just can't seem to part with it. Det här är ungefär halva spelet. Det är kort det här spelet kommer fram till. Men är det så kort alltså? Jag minns faktiskt inte. Take a look at this. An eclipse of the sun. Why the sudden interest in astronomy? I found the cutting in Ubier's house. Apparently, it's only visible from Central America. Fin musik i bakgrunden. Do you have any theories about this stone? I think that design represents a dog, a Mexican dog. So, this is the sacred Chihuahua stone? Sheesh. Take a look at this. Mon Dieu! Where did you get that kind of money? It's not mine. I found that statement at Ubier's house. Ja, vi utforskar inget mer här nu då, utan vi rundar av istället för kvällen. Vi ska se om vi kan se procenten. Men jag kommer ihåg att det är kort, men inte att det var så kort. 39%. Ja. 2,54. Jag kommer typ inte ihåg några pussel i det här, vilket är roligt för mig. Jag kom faktiskt ihåg mindre än jag trodde. Jag kommer ihåg mycket av storyn och sådär, men... Jag trodde att det skulle vara som alla andra spel som jag spelat, där jag typ kan pussel för pussel, även om... Jag tror att det är de man har spelat flera gånger snarare än... Jag vet inte, liksom... Om man har spelat dem flera gånger så minns man pusslen bättre. Någon sorts mentalt muskelminne typ. Ja. Jag tycker det är ganska roligt än så länge. Jag håller med dig, alltså det första känns lite vassare, absolut. Vi ska spela klart det innan jag uttalar mig, tänker jag. Ja, dels så kändes det som att några av pusslarna var lite taniga. Precis. Lite långsökta eventuellt. Sådär. Ja, nej. Ja, men det känns inte som att vi har gjort så mycket. Alltså det är väl att det är kort som är grejen lite grann. Ja. Det är väldigt få grejer att göra på varje ställe typ. Ja, precis, det känns som att vi bara precis har skrapat på ytan och är vi 40% genom spelet. Liksom. Ja. Men det är väl... I och för sig, det är ganska skönt att spela ett kortspel också. Nu så Grim Fandango ganska länge till exempel. Så det är bra med lite omväxling.
Lite därför vi valde det också, för att jag kommer ihåg att det var lite mer bite-sized. Ja, jag måste fan kolla om Simon, undrar om Simon är, det lär vara abandonware nu va? Så man kan släppa ner det och se om man kan få det att funka. Vi kollar på det, vi lär väl spela klart det nästa vecka kanske, så kollar vi på Simon the Sorcerer efter det. Eftersom vi inte har spelat det. Och det är ju också från samma klassiska era så att säga. Jag insåg att vi har en jättelång lista på spel som vi borde spela. Men länge sedan vi spelade något nytt spel nu i och för sig. Så vi kanske borde ta något av de nyare. För att få lite omväxling. Men ja, vi får se. Jag ligger på Steam i alla fall. Så att, ja. Första eller andra? Eller det kanske finns en remaster? Ja, 25 anniversary. Ja, det är klart. Det är inte ens remaster, det är originalgrafik. Nice. Ja, men det är Discworld ska vi spela också. Det hade vi inte ens på listan, men det är klart vi ska spela dem. I och för sig, jag borde ha kunnat räkna ut med tanke på att man gjorde en mobilapp. Alltså man släppte det för Android, så lär man ju ha gjort en re-release även för PC på samma gång. Tänker jag mig. Men alla de där fanns ju på Skum i alla fall. Ja, verkligen inte så. Ja, det är roligt för vi har ju spelat de mest uppenbara, typ Monkey Island, Day of the Tentacle, nu även Grim Fandango då. Men det finns ju så många bra, även klassiker kvar ändå. Jag ser väldigt mycket fram emot att spela Monkey Island 3 också, för det var min favorit av Monkey Island-spelen. Så det är kul att se om det håller sig, om det fortfarande är bra liksom, eller om det bara var... Man kanske upplevde att det var väldigt mycket bättre då för att det hade så mycket bättre grafik än 1 och 2 liksom. Murray, ja. Han är ju med lite i det nyaste Monkey Island-spelet också. Return to Monkey Island. Escape from the 3. Nej, 3 är Curse. Just det. Escape det första då. Först är Secret, va? Secret, Escape är 2 och Curse, ja, omöjligt att komma ihåg. Jag äger faktiskt det nya Tex Murphy-spelet, alltså det som kickstartades senare. Så att det var ett av de vi diskuterade idag faktiskt, att det bara kändes lite tungt. Som sagt, jag är inte 100% med idag, så det var skönt att spela någonting som man känner till. Det krävs inte så mycket effort att sätta sig in i. Tex Murphy, speciellt om man ska spela typ det senaste, var tydligen väldigt mycket fanservice och man förväntades typ kunna karaktärerna. Precis, vi kanske måste läsa in oss lite på wikin först eller någonting. Jag började spela Tex Murphy, jag kommer inte ihåg vad det senaste heter, det som typ kickstartades och släpptes. Tesla någonting. Tesla-effekt kanske? Något sånt där. Jag började med det och tänkte det här är coolt. Det är ju så klassiskt FMV, vilket kändes lite nostalgiskt. Escape from Monkey Island 4. Okej, vad fan heter de då? Vad heter 2:an då? Secret är första och 3 är Curse. Andra kommer jag faktiskt inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg vad andra om. Return to Monkey Island? Nej, det var ju det nyaste. Ja, just det var det. Om Escape är 4, ska jag behöva googla? LeChuck's Revenge. Ja, så det har en helt annan naming convention. Vad fan är det här? Vilken kränkning. Ja. Vi går och gör lite nudlar tycker jag, Fabian. Jag blev lite hungrig av allt det här snacket om köttfärssås. Köttfärssås? Ja, jag blev också jättesugen på köttfärssås. Men jag unnar det. Han har brutit revbenen. Så jag unnar honom att få äta köttfärssås. Din Berit slår tillbaka. Ja, vi kör vidare på det här nästa vecka helt enkelt. Och så får vi se om vi kanske hinner klart nästa vecka då. Vi kanske kan börja lite tidigare nästa vecka så att vi inte... Så vi hinner klart. Eventuellt. Det låter som en plan. Jag kanske har saker. Men... inser jag. Ja, jag kanske inte ska nästa vecka. Okay. Jag kanske borde ha tagit reda på det här innan stream. Men, nej, men det är väl ingen fara egentligen. Det är bara att vi spelar en one-off. Det kan vi hitta på. Då kör jag...
Jag har en teamgrej. Jag kanske hinner hem till stream. Ja, men annars så, om inte Fabbe är tillgänglig så sätter vi oss och spelar någonting. Vi kanske inte ska börja på något. Jag har ju ett gäng som jag vill spela. Beneath the Steel Sky till exempel, som jag ska spela när inte Fabbe är här. Men det kanske är dumt att börja på ett nytt mitt i ett annat spel. Liksom. Så att vi kan, om vi tar något kort som går att spela klart på en kväll i och för sig, så kan vi köra. Annars så kan vi hitta något. Det finns en massa, typ Blackwell-spelen skulle vi kunna spela. De är bara ett par timmar långa och sådär. Det finns en del liksom lite indie-spel som är lite kortare point and clicks. Jag tror att Blackwell-spelen har jag nog spelat på typ 1,5-2 timmar. Så att jag hinner definitivt. Så kör vi lite Disco Elysium. Tack så mycket, Valme. Beneath the Steel Sky är nog i alla fall över 10 timmar. Ja, då tar vi inte det då tar vi det en annan gång. Men du kan ju spela 4 timmar av det, så kan du förstå varför jag inte tycker om det. Ja, men det går inte. Det måste jag ju spela klart, tyvärr. Det räcker med att jag satt typ 10 timmar med Bloodlines när jag spelade när du var borta förut. Ja, just det. Jag kommer ihåg det, mest bara för att jag loggade in på streamen vid 1 eller någonting sådär när jag skulle gå och lägga mig. Jag tror att jag var uppe till 3 eller någonting och spelade Bloodlines. Folk gick ju fan aldrig och la sig. Det ramlade in så mycket randoms. Typ fördelen med att spela såna här gamla obskyra point and clicks är att det är inte så här jättemånga som kommer in från Discovery sådär. Men när jag spelade Bloodlines så ramlade det in randoms hela tiden. Som bara, det här spelet är så grymt. Och då fick jag aldrig sluta. Så billig är jag inte. Jag tror inte att jag har en siffra. Du får make me an offer, can't refuse. Men annars. Ja, men har du något förslag på något kortare så kan vi ta det. Men vi tar det nästa vecka. Så att om inte Fabbe är här så kör jag som vanligt ändå. God natt på er. Och jag hoppas att du får bra piller för smärtan imorgon, Tardul. Och kul att ni kom hit och tittade. Exterminate. Sov gott allihopa. Sov gott.